Och chatten är igång något fruktansvärt och vi ska ha en uppesittarkväll. Och ska vi presentera panelen här som vanligt. Johan Wallin, välkommen. Tack. Och sen har vi Bernt Månsson som inte har kommit hem riktigt ännu. Han är ute och vandrar. Gå samtidigt som du lyssnar, Bernt. Du kan göra fler saker. Men det är så här, Marcot. Om man går samtidigt som man pratar och flämtar man, då tror ju folk att jag har sex här mitt ute i. Okay. Och vi var ju överens om att, jag tror att det skulle inte vara så. Jag tänka först och främst att du har dålig kondition, Bernt. Och ingenting annat. Ja. Jag tror det inte sex. Nej. Så nu hoppar jag vidare från dig. Och så har vi Nils på besök igen från Destroyer Alive. Vi har plockat hit de duktiga gubbarna. Duktiga gubben från Destroyer Alive har vi plockat in här. För att Magnus var så upp till sig när vi frågade. Så jag sa nej, vi kan inte ha med dig, Magnus. Du är alldeles till det. Så att du får lugna ner det där lite. Så välkommen, Nils. Tack. Så har vi Roger. Tja. Och han har laddat med glögg. Var det alkohol i glöggen eller? Ja, lätt glögg. Det är som en lättöl ungefär. Alltså finns det sån glögg också? Ja, jag tror 2,25% eller något sånt där. Ja. Och sen har du tomteluva. Jag skulle ha haft tomteluva, men de är slutsålda där jag har tittat. Så att, och så skickade jag iväg min springpojke Oskar, men jag tror han var lite lat och kom med någon lurig förklaring. Och sånt här. Så att det stämde inte riktigt. Han sa att det fanns ingenstans. Jag köper inte riktigt det. Men nu är det som det är. Ja. Tjena grabbar, säger Filip Melander här. Så tjena. Tjena. Säger vi till allihopa här. Och hoppas ni har det bra. Men vad ska vi prata om, har ni tänkt här nu på uppesittarkvällen? Men det är inte vi som ska bestämma det. Det är ju våra tittare. Var det inte så? Jo, men det inte kommit några frågor då? Ja, det har kommit lite, men det är väldigt svagt. Ja. Men nu har vi en chatt här. Och eftersom trollkarlen Roger redan har varit och trollat i chatten och fått igång allting, så finns det ju frågor. Vi kan inte bara sitta där och trolla. Vad har vill han ni veta trollat? någonting? Ja. Vad har han trollat för något då? Nu får du förklara lite. Då får man titta i chatten. Då vet man. Men jag har inte trollat någonting. Jag sa bara välkomna till folk. Det är att trolla folk det. Jaha, det är för att inte Bernt fick säga det. Då har du trollat folk här. Så att, vi kan ju det har kommit några här som jag... Magnus Reuterdahl har en väldigt konstig fråga som han tycker vi ska lösa oss åt honom här då. Jag funderar hur jag ska kunna smita ifrån det och lyssna. Helst utan att resten av släkten märker det. Han är ju redan här. Ja, så headset. Det är alltid headset. Alltid headset, säger Bernt här i sådana fall. Det var stalltipset från Bernt. Han har smitit från många möten med headset och sånt här. Vi börjar med en annan fråga här då. Jag undrar om korten Bernt visade i julkalender. Hittade ni fotografen? Har du fått någon app? Ja, det har jag faktiskt. Och det är tack vare alla ni som tittar. Det fanns någon där ute som faktiskt visste vem som hade tagit de här bilderna. Och jag vet inte riktigt ifall jag får offentliggöra den här personen. För han var lite hemlig, skulle jag vilja säga. Jaha, men när jag kom på... Men du har hittat någonting, du har fått svar på det. Och det här kan bli någonting bra av det här. Se vad bra det är att ha en julkalender där man kan få ställa eller få efterlysa saker. Är du nöjd med julkalendern annars då? Responsen på julkalendern, är du nöjd med det? Jag tycker att det är lite dålig respons spontant. Men jag vet att de som har hört av sig, det är få som har sagt nej fy fan, sånt vill vi inte ha. Usch, nej. Alla har varit jättenöjda. En del har sagt att det har varit roligt. En del har varit jättenöjda. Frågar du mig, vilket du inte gjorde, så skulle jag säga att vissa avsnitt är bättre än de andra. Vi har pratat flera grejer som vi har pratat om vad vi ska göra poddavsnitt av. Blev det nu kortversioner i podden. Bland annat så
var ju på vippen och kliva in i garderoben igen. Det var idag det. Ja, och det var problem med det där avsnittet, för jag tänkte ha haft lite musiken där, men det sa YouTube på en gång. Har du klipp på 3 minuter så får du inte ha äldremusik. Och jag var lite chockad att de visste vad äldre var. Ja. Att du fick ha med den här snutten och knackningen, sen var jag tvungen att kapa där. Jättekonstigt. Och sen det som var i söndags, det tycker jag är ett av mina egna favoritavsnitt. Det var ju när vi fick ta reda på vad hände egentligen den 21 november 1975 när Kiss skulle ha varit här. Och jag säger som så här, tänk om Kiss hade kommit hit. Då hade aldrig Bruce Springsteen blivit så stor som han blev nu. Så att har ni inte sett det avsnittet måste ni titta på det. Och det finns en jäkla massa kul grejer bland de här. Sen finns det ett annat avsnitt som ni tycker, men fy fan, du kan bättre än så. Ja, kanske nästa år. Ja, kanske. Ja, vadå, har du kapat julkalendern för nästa år redan? Nej, har jag inte. Jag bara säger att jag har avsnitt. För när vi hade produktionsmöte så sa vi att det här kunde ju gå runt och vi kunde söka någon frivillig. Men finns det någon då? Du tycker att du ska köra julkalendern? Ja, jag är jättefrivillig, ska ni veta. Ja. Det finns ingen som är så frivillig som jag. Okay. Men nästa år blir det Bernts årskalender. Varje dag? Nej, i helvete! Nej. Men det Nils, det var ju en fantastiskt bra idé. Jag ska ta upp det på nästa produktionsmöte. Här ska jag höra vad. Jag tror inte du får vara med längre här nu. Nu har du börjat stoppa grejer i huvudet på Bernt som jag har svårt det här. Och herregud, allt sånt där får jag lida för sen. Tänk på det. För Bernt har hybris och han har väldigt hög hybris ibland. Jag lider inte. Det ska jag bara säga. Nej, det är andra som får lida. Ja. Ja, men det är ju roligt att julkalendern har gått bra i alla fall. Då. Ja, men jag hoppas alltså att den har gjort det alltså utifrån människor i allmänhet har kommit med beröm. Men det har inte varit så här det har det inte varit. Men det tolkar jag ju som att man är nöjd. För att om man hade varit missnöjd så hade man hört av sig. Det är vad jag tror. Ja, men eller vad tror ni? Jag tror inte någon har varit missnöjd. Du har gjort några riktigt roliga avsnitt. Sen kan man ju säga det här att jag är lite orolig att du ligger och sover med en Kiss Sverige-bok där. För den är ju rätt så hård. Och då tänkte jag, nu har han brist på kärlek, den här mannen. Att han måste ligga med Kiss Sverige-boken där. Det var lite otäckt att se. Men vem ska göra det om inte jag gör det? Någon måste ju offra sig. Det är bara så. Nej, man behöver inte ligga med den. Nej. Som jag sa till dig, Bernt. Du har ju jäkligt mycket godis som få har alltså. Ja, men folk är oroliga hur han behandlar sin samling. Han bara kastar allt så här. Det gjorde jag också. Jag kan säga Johnny Fredriksson i Göteborg. Han sa, har han ingen respekt för Kiss-saker, Bernt? Han bara tar, här är en affisch. Kast. Här är en bok. Kast. Ja. Ingen respekt för någonting. Sen finns det ju symbolvärde. Sen finns det ju symbolvärde i en del saker. Jag slängde ju en bok av Kurt Gooch. Tror ni det var en tillfällighet? Ja, det gjorde ingenting. Reuterdahl tycker att du var utmärkt. Har den varit. Utmärkt har julkalendern varit. Det är någon Soppen här, så han tycker ju att Bernt ska hålla på hela året. Ja. Ja, då måste ju jag ha en kurs för Bernt, hur han lär sig att klippa sina egna grejer då. Att, tänk på allt ni säger så blir jag alltid involverad. Det är det som är det problematiska hela det. Nu tar vi nästa fråga. Vänta Marco. Vad du säger egentligen är att varje gång som jag blir glad så blir du förtvivlad och ledsen. Är det så jag ska tolka det? Direkt när du får hybris så får jag konsekvenser. Lockebo har ställt en fråga. Ja, men jag har de här frågorna här först här nu. Ska vi se. Ja. Det här är också en anonym som kommer här. Och då är det, hur många är ni som gör podden? Ja, när det gäller gäster och sånt så är vi jättemånga. Men det är bara en som sköter produktionen och det är jag det. Liffer lägger ut, gör layouter och alltihopa. Ni kan komma med idéer och sånt här. Det kan ni göra till poddar. Men sen är det jag som sammanställer det.
Vi är ett antal som pratar och Nils vet hur det kan vara mycket jobb, eller hur Nils? Du har ju klippt en podd där och... Ja, och jag brukar inte halvparten så mycket tid på den som du gör antagligen. Så det... Nej, det har jag sett. Du gör väldigt enkelt för dig ibland. Men jag förstod att du fick lägga ner mycket jobb på den här Las Vegas-podden där. Ja, men det är ju väldigt mycket med det att det där musiken med YouTube och sånt. Det är över 30 sekunder så är det dött. Men då måste jag fråga, för att vi har ju inte problem om vi har musik på. Men är du sån att du... Försöker du tjäna pengar på YouTube? Nej, men jag får advarsler nästan varje gång jag har med musik allikevel. Alltså. Men då kanske du har missförstått de här koderna som kommer upp där. Nej, men du kan ju köra det ut, men plötsligt så är du spärrad. Så att du får ju enten om det är icke något copyrighted material eller om det är något i. Och jag har varit borta för att det som oftast så går det egentligen grejt. Men så plötsligt så är det bara borta någon musik och sånt. Och vissa kan ju vara väldigt petiga, vissa artister. Jag har lärt mig med tiden vilka artister man inte kan ha och som är petiga överhuvudtaget. Men så är det, så att vi har ju många medarbetare i podden som skapar content. Det är ju Johan Wallin, det är Bootleg. Och sen är han med på våra runda bordsamtal och han fick äran att vara med på Ace-demo där. Den högtravande podden. Ni klarade det fint, både du och Roger. Sen kan man ju... med mig. Nej, sen kan man ju diskutera Rogers musiksmak. Den är ju lite speciell alltid. Det ska vara lite åt alla håll. Ja, men Rogers var väldigt speciell och sånt där. Nu tror jag vem är inte speciell? Nu stänger jag av din mick, Bernt, för nu har du jätteeko hemma. Och svart där också. Ja, det är så han gör något dumt här, tror jag. Så att och Roger har ju sin... Vad hette din serie? What's on your mind? What's on your mind, ja. Ace-låten där, ja. Och den har du ju lyckats mycket med. Och jag har precis klippt klart 75-podden i... Var det förrgår? Ja. Nu ska jag köra ut den bara. Så att det är lite överraskningar med. Jag chansar lite här nu. Och hoppas att det inte blir någon ajabaja. Men jag tänkte, fan, det är ju Super 8. Det är väl ingen jävel som... Han är väl död, han som har filmat den där Super 8 och sånt där. Inte det. Så att det är ingen som äger det. Så vi får hoppas att det blir bra i alla fall. Ja, tack Jenny. Och sen har vi ju då, vad heter han? Daniel som är med lite överallt i olika serier. De efterlyser honom. Ja, han är på väg. Jag har fått ett meddelande. Han är snart här. Han har varit som Bernt ut och rumlat och haft sig. Så att både Daniel och Bernt kan bli lite jobbiga att lyssna på. De kanske har tagit någon hurting eller något sånt där. Jag vet inte. Så att vi får se. Men det var den frågan. Då har vi den här. Den här väntar vi på tills alla kommer. Men då kan vi kolla, vad var det för fråga du hittade på nätet? Vem av oss har varit på flest Kiss-konserter? Ja, det stod i Sverige, stod det. Var det inte det? Jag vet att jag har varit på... I Sverige? I Sverige, det vet inte jag. Jag har varit på 42 och sen där kommer det stanna. Det har jag också. Har du också 42? Jaha, välkommen i den klubben. Jag har 17 i Sverige. Ja, men det är ju bra. Det är ju jättemånga ju. Ja, det vågar man nästan inte berätta till folk. De var för dum i huvudet. Ja, det säger du mer än 5 konserter så blir du rankad korkad. så att det är problemet där. Johan, hur många har du? I Sverige, jag 88 var det första gången. Sen var jag var det första eller andra kvällen 97 på Stadion. Missade du 96 helt och hållet? Ja, jag gjorde lumpen då. Fick inte ledigt. Och sen var jag på båda Globenspelningarna 99. 2008, 2010, 13 var väl Friends, va? Och så 17 på Tele2.
Och så var jag på Tele2 igen. Var det 2022? Ja, 2022 ja. Och så var jag på första kvällen på Dalhalla. Så att, men jag var tänkt att jag skulle gå på Kiss 84 på Animalize-turné, men det blev inte så, tyvärr. Men jag är nöjd. Varför var det inte det? Var det något hinder? Var det för lite? Nej, pappa tyckte att jag var för ung för att gå på nazistrock. Sa han nazistrock? Nej, det gjorde han Nej, inte. Det hoppas jag verkligen inte att han gjorde. Det var väl någonting åt det hållet. Ja. Sivert Öholm hade ju fått fotfäste i Sverige så. Ja, just det. Han skulle ju gå runt och... Det var det här våldsskräcken. Hem och skola och det var ju fruktansvärt. Oj. Nej, sånt kunde man inte få titta på. Vi har ju en annan fråga här också. Att det är någon som säger att Gene stämde King Diamond för sin ansiktsmålning för Gene tyckte den liknade hans. Stämmer det där? Ja, ni gjorde på Conspiracy-skiva, men då hade han en makeup som var väldigt lik Jensen, som var helt annorlunda än den där bara vanliga med korset. Just det. Aha. Men sen gjorde han väl sådana krusiduller och grejer här har jag för mig. Ja, men det var ett selve, det runt ögonen var väldigt likt alltså. Ja, men de gjorde väl upp det där så att det vart väl inget. Ja, jag tror inte han har fått några pengar av King Diamond. Jag tror bara nej, men alltså de gjorde upp det att han backade. King Diamond backade. Så här, har du en låt till mig så är det bra. Ja, Burn Bitch Burn. Godkänner. Nu, jag glömde lägga på våra grankvistar här. Det är sådär. Nu vart det lite finare här. Jag räknar ut hur många konserter jag har i Sverige och det är 14. Är det 14 konserter? Nu kom Daniel också in här. Välkommen Daniel. Hello. Tjena. Har du också varit ute och supit som Bernt här nu så att du är vild? Nej. Alltså jag har köpt en bild. Det var egentligen min bild. Jag har en så snygg klocka här som jag tycker är så snygg. Men den tappar 5 minuter i tid varje dygn. Så att, nu när jag slutar jobba då har jag inte kollat på klockan. Så jag var 35 minuter för sen. Jag tänkte det är lugnt. Det är ju 35 minuter kvar. Jaha, det var... Sorry. Var det så enkelt? Okej, ja, men välkommen i alla fall. Yes. Yes. Har jag missat något viktigt här? Nej, du har inte missat. Bara att Bernt har flåsat lite och sånt här. Och han har haft lite promenad. Ja, men då kan väl Daniel svara också. Hur många Kiss-konserter du har på i Sverige? Inte så, det är väl 10-12 kanske. Ja, men det är ju mycket 10-12. Ja, något sånt. Det är de flesta. Vilken var den första då? Stadion 97. Stadion 97? Ja. Okay. Är det första eller andra kvällen de spelar Come On and Love Me? Andra kvällen. Då var det den jag var på, för den kommer jag ihåg att de körde. Jag höll på att trilla omkull. Ja, jag hade biljetter till andra kvällen och sen var vi och vinglade där utanför, jag och några polare, och så fick vi tag i några biljetter för 50 spänn styck. Så då fick vi 2 kvällar var på ren tur. Ja. Det var bra, det är riktigt det var bra. De körde ju Come On and Love Me på soundchecken där också, andra kvällen på 97. Ja, just det. Ja, just det. Okej. Hittar du någon mer fråga? Ja, men den här frågan tycker jag är intressant. Den här ska jag visa här nu. Det var ingen som ville veta om att jag faktiskt är sämst på att gå på Kiss-konserter. Det var ingen som ville veta det. Då kan vi hoppa över det. Men det visste vi ju nästan. Så att det var därför jag inte ville... Fast du är en av de få som har varit på 76an. Ja, men låt han inte få skryt om den. Den är ju värd 100. Den har ju alla varit på ju. Jag berättar Bernt, hur många har du varit på? Nej, men jag har inte varit på så många. Det är jättetråkigt. Det här är sorgligt faktiskt. Jag har varit på 76 på Gröna Lund. Jag har varit på 80 i Eriksdalshallen. 80 i Göteborg. Sen räknade vi inte Danmark. Och vi räknade inte Norge. Vad blir det? Det är 3 stycken. Och så 83. Det är en till. Det är 84. Sen... Du var på den i 84 i Stockholm? Okej. Sen har jag varit på konserter 83 i Stockholm. Men sen har jag varit på konserter i Bryssel, Uleåborg, Helsingfors. Det räknas ju inte. Nej. Och sen ett jättehopp fram till 97 tror jag det var. Då bara trängdes med alla. Okay. Och sen 2000... Men du var där 97 och tittade? Ja, du har ju gått ut med det här ryktet att du satt i garderoben från
84 fram till när Alexander... Så den historien stämmer ju inte, för du har ju fluktat både i USA och du har fluktat på stadion. Så att alltså var du ute och vädrade lite och luftade garderoben lite. Ja, det vet jag ingenting om. Absolut inte. Men det är vad dina historier säger om du var 97 där. Nej, men alltså i dagens julkalender för er som tittar på YouTube, där talar jag om sanningen så som det var helt enkelt. Och så kommer du här, min kära vän och producent Marko Rovinen, och antyder att jag ljugat. Det känns inget bra. Den där officiella versionen som du gav första gången, den stämmer inte riktigt när man har börjat peta på den där. Det har varit minst två gånger har det varit ute ur garderoben på rymmen. Och de skulle behövt sätta en fotboja på dig i sådana fall. Nu är han inte. Men då är han uppe runt 10 stycken också. Ja, jag tror att han är uppe på 10. Men sen så finns det ju mera. Jag har ju varit i Dalhalla, sett 2 konserter. Jag har var Nils Bräcke Svensson fått den här nästan religiösa upplevelsen om att stå längst fram med mina vänner och lyssna på Cold så det dunkar. Vad gjorde jag och Nils egentligen för dig? Jag har inte förstått det där riktigt. Tvinga med han. Nej, han stod ju väldigt tidigt i kö. Så höll han upp 2 nazistskyltar att han ville gå med i SS. Och vi stod in och lo. Ja, och så sa vi, skynda dig och spring längst fram till scen. Och så hittade han oss där. Men vi gjorde ju ingenting, Bernt. Nej, men du har till och med tagit bilder som har varit med i den där tidningen. Vad heter den? Destroyer? Ja, Destroyer. Men du har ju så erotiska... Du har ju så erotiska blickar på Paul Stanley där och tänker så, den mannen. Ja, du Marko. Kan du lägga upp Olofs näst sista inlägg? Olofs näst sista inlägg? Ja. Herregud, vad hinner du titta så mycket här? Ja, jag har koll där. Vad heter han då? Men han trollig? C1C. Är det den här välkommen? Nej, näst sista. Näst sista, han ser något viktigt. Jaha, bra tillskott med Nils. Ja, men nu är det så här att det är väldigt dyrt att värva professionella spelare. Han begär väldigt mycket pengar, så att vi är lite försiktiga med budgeten här ännu. Nej, men jag har sagt att jag gott kan vara med inemellan. Det är helt klart. Ja, du vill ju vara med ibland och du tycker om att ha ett gott chatt. Och vi kan ju säga de som inte får nog utan Nils, så finns ju han på... Vad hette den nu? Det var inte Piff och Puff. Och det var nej, men vi har en norsk podcast som heter Riff också. Vi pratar lite Kiss, men mest annan musik då. Hardrock och metal huvudsakligt. Så det är jävligt gøy. Och den är ute en gång i veckan, och den är både på YouTube och Spotify och ni har ju bra samtal alltid här. Ja. Jag älskar när ni säger att nästa gång ska vi prata om Manowar, och så säger han som är rockare, nej, helvete heller, inte Manowar. Och ni bara, jo, vi ska prata om Manowar. Och jag kan hålla med om på ett sätt, vad fan finns att prata där. Men nu när vi ändå är inne på podcast, så kan vi nämna att Daniel kan ni ju se nästan live varje lördag på Kiss FAQ. Ja. Ja, där han sitter och pratar och har sig. Och senaste avsnittet, det var lite lustigt. De skulle nämna bästa Peter Criss-låtarna. Och jag vet inte fan om inte Daniel, du var mest påläst. För vissa då där lite ute och cyklade på låten hade ingen aning om riktigt det där. Nej, vi har ju kört igenom alla skivorna här på Let Me Know, så att man har dem ju uppdaterade. Annars tror jag inte jag skulle vara så uppdaterad. Så nej, till Let Me Know-podden. För du kom ju med udda låtar där hela tiden. Ja, och de var ju som frågetecken allihopa. Jaha, vad är det? Ja. Det tyckte jag var lite roligt. Men det var rätt så roligt att se det där. Och sen kan man ju säga Mark som hatar Destroyer. Han älskade Bett i alla fall. Ja. Det var ju ett det är Michael alltså. Ja, han sa att det var ett mästerverk. Ja, jag vet inte vad han fick för sig där.
Men Bernt, ska du inte koppla upp det på riktigt eller ska du sitta så där? Ja, nej, jag håller på här. Men jag tror jag får mer eko då. Ja, det är Bernts mikrofon som gör ekoeffekten. Vad heter det? Dr. Love tycker de kan skramla till Nils. Vi ska göra en Patreon-sida och sponsra. Jaså? Vad är detta nu då? Det är väl enklare att bara bjuda in Nils ut och säga ingenting. Att du får äran att vara med, säger man till Nils. Ja, säger Nils då. Så att det är det. Men ska vi titta vid de här frågorna vi fick här nu. Till var och en, vilken är den bästa Kiss-upplevelsen med Kiss? Motivera och förklara varför just denna konserten kändes så speciell för dig. Vem ska vi börja med? Vi börjar med Johan. Det är jättelätt. Ja, precis. Nu kommer det. Nu kommer det med hans jävla non-makeup era. Nej, men det... Ja, men för mig blir det ju Hovet 88 eftersom det var första gången jag fick se Kiss live. Och sen så gillar jag ju skivan väldigt mycket. Men jag har ju analyserat det där många år efteråt. För jag vet ju att man är ju så att första gången så är det ju liksom nostalgi. Och då är det per automatik så är det bra. Ja. Men jag har faktiskt analyserat det väldigt djupt och ärligt med mig själv. Och konstatera att det är jävligt bra. Så därför är det första kyssen live var det bästa. Men 88 var ju en bra konsert. Det var ja, nej, men alltså dels så jag växte ju upp under den perioden när Eric och Bruce, det var ju mitt Kiss. Även om jag gillade sminkade Kiss också såklart. Och det gör jag också än idag. Men just att de lät jävligt bra live. Att man behövde inga bomber och granater utan man levererade i form av musiken. Och det var ju det som var det viktigaste för mig. Så att jag säger Hovet 88 ligger fortfarande varmt om hjärtat. Även om jag har sett alla konserter jag sett, ja, förutom 2013 på, vad var det, Friends Arena va? Där var väl inte ljudet så jävla bra. Men helt okej då. Jag kan ju lägga till eftersom jag var på Frölundaborg dagen innan. Och den var inte rolig jämfört med Hovet kan jag ju säga det. Nej, de är lite en dag på jobbet på Frölundaborg och blir lite mer taggade på Hovet. Ja. Även om de gör en bra spelning, alltså det är inte så att spela dåligt på något sätt eller liksom, men nej, de fick inte riktigt det där. Det kan ju vara också att de varit lite avtända och spelat på Frölundaborg också, som inte är särskilt stort heller. Nej, men jag säger Hovet 88, absolut. Hur många var det på Hovet? Kommer ni ihåg det? Oj. Det var väl lite över 6 000 va? Var det inte 8 eller något sånt där? Nej, inte så mycket. Nej. Var det inte så mycket? Vänta, jag tror det var lite över 6 000. Jag har en rolig historia. Vilket datum var det? Det kommer jag inte ihåg. 21 september va? Ja, september var det. 17, det var 7 Nej, 17. 7 500 var det. Ja, men då var ju jag närmare. Ja. Nej, men det var väl ungefär. Men Carina, min fru, som jag var inte gift med henne, men det var min kvinna i alla fall på den tiden. Hon var så rolig när vi stod där. Här var i början när vi träffade och så släpade jag med henne på en Kiss-konsert. Och så säger hon där när hon sitter där, titta Jean, titta på mig. Och jag förstod aldrig det. Hur fan kan han se hit bort? Det går ju inte. Men hon fick för sig det i alla fall på något sätt att Jean tittade. Men jag tyckte det var en bra konsert. Och sen kommer jag ihåg när man kom hem på kvällen så kunde man se på vad heter Nightflight Scandinavia. Ja. Och då var det intervju och Love Gun var det va? Ja, precis. Ja, Love Gun, först öppningslåten filmades ju. Det enda negativa var väl att Paul hade ju den där fula jävla gitarren har jag för mig. Steinberger eller vad heter den? Ja, den heter så. Den där fula. Tänk att en annan har fått sett den live. Yeah. Oj, den är ju så ful. Ja, Moonboots hade han också. Ja, det hade han. Underbar tid. Moonboot. Och sen det var väl vita tights med något. Jo, det var det. Ja. Stentvättad jeansjacka, det var sten. Jag är så glad att jag har fått uppleva det. Var det så här rött sportlinne under? Han körde det stod väl 6. Ja, några siffror på. Ja, det kommer jag. Jo, det. Och hans
urtvättade jeansjacka så hade han väl en sån här... Han hade ju bild på sin soloskiva. Solplattan, precis. Och så var det väl I Love New York och sånt där också. Ja. Lite lökigt så här efterhand. Var det inte reflexer på den också? Jo, men nej, det hade han på gitarr. Ja, var det på gitarr? Varför satte man reflexer där? Vad coolt. Ljuset ska ju reflekteras, vet du. Det ser coolt ut. Ja. Okay. Varför har man en spegel på sin gitarr? På scenen enligt arbetsmiljölagen. Okej, arbetsmiljö. Ja, då tar vi Rogers bästa då. Ja, tveklöst Globen 96. Jag tror du skulle säga Gröna Lund. Ja. Nej, jag såg aldrig den. Men Globen 96, det var ju en månlandning det där alltså. Ja, det... Alltså, jo, men alltså jag kom ju in då när de var sminkade. Jag fick aldrig se dem sminkade. Jag fick ju bara se dem osminkade. Så kom de ihop igen. Och det var ju sån jävla magi så det finns inte. Bra konsert, även om Peter var lite stel och sådär. Men det lät så jävla bra alltså. Och bomberna var ju grymma. Is I Still Your Love. Jag höll fan på att ramla omkull då alltså. Och sen gjorde man inte på Hovet 88 kan jag säga. För då var det nej, men jag tänker också på det här innan. Det var ju sån jävla hype alltså. Ja, det var en otroligt trevlig kväll. Men jag kommer ihåg när man gick dit. För att jag kan bara haka på och säga att det är min favorit. Fast jag såg Kiss 80 så är 96 min största upplevelse som Kiss-konsert. Hela den här uppbyggnadsfasen. Med alla tokigheter, alla var så glada och man träffade så mycket fans som man kände redan. Jag var inte inne i Kiss-grejandet då så mycket, men man hade lärt känna andra fans på det. Så jag kommer ihåg när man gick där och alla var bara log. Och sånt. Ja. Det var bara så här glädje efter konserten också, konserten i sig själv. Så att, det är min största upplevelse och den rankar jag alltid högst när det gäller Kiss. Ja, för jag hade ju kölapp nummer 1 där vid Sala Söderlund också. Ja, just det. 6 september släppte de ju biljetterna. Ja. Så då var jag med... De kvar 96. Ja. Så att jag var ju först i kön, så jag var ju med på ZTV. Så var ju, vad hette han då? Lorenzi var med dig. Han var ju med, och sen, vad hette han då som hamnade Plektrum också? Magnus någonting. Magnus. Vem kan det vara? Röjtesvärd. Nej, inte den. Fredriksson. Men du, då måste man ju gå tillbaka och titta på de där klippen från ZTV. Inte visste jag du var med där. Ja. Jo, men han var ju med i Expressen på bild också. Jaha. Jag tror jag har i Aftonbladet överallt. Men du, ZTV var en rolig kanal på den tiden. Oj. Ja, de körde, kommer ni ihåg sista veckan innan konserten? Det var ju ZTV Nytt. Det var ju Kiss-special varenda jävla. Ja, det var som svenska MTV när MTV var coolt lite grann. Men det enda som var fint, det var väl presskonferensen i den här, vad heter hon då? Ja, men alltså, what do you think about the democracy in China? Eller det var en sån där fråga också. Ja, nej, men jag tänkte på hon som presenterar dem. Hon är väl någon... fasiken heter hon då? Hon gjorde ju verkligen tecken för dum blondin. Men vad fasiken heter? Nu har vi sett presskonferensen. Ja, men det är när han... när de frågar vad Peter har gjort sedan han lämnade Kiss. Och det är då Ace säger... Living under repair, och så skrattar ju han. I'm gonna shoot you in your belly. Det är där, hon presenterar ju någonting. Och hon har varit fotomodeller, var ju totalt urblåst. Och sen så var det ju helt makalösa frågor från journalisterna också som var ju, alltså det var ju så pinsamt. Men var hon blond? Nej, det var hon inte. Men var inte hon så här hon såg rätt så bra ut, var kastanjfärgad. Ja, totalt urblåst. Nej, hon är rätt. Hon var nervös, Johan. Det heter nervös. Det får hon väl vara. Nervös, Magnus Rydén heter han som stod i kön också. Magnus, det vet inte jag vem det är. Det namnet känner jag igen däremot. Han är, jag tror att han är trubadur eller någonting nu alltså, men han har en jättestor kissamling med plektrum. Jaha, okej.
Han tillhör ditt tradesällskap där. Har ni så här möten i hemliga rum så här? Ja, det här är min plektrumsamling. Vi har på Facebook så här, nej jag bara skojar. men nu blir jag lite orolig här nu för att jag gjorde ett inslag i den här lilla julkalenderhistorien, en lucka som handlade om att plektrum är inte ens värda plasten som de är tryckta på längre. Därför att alla säljer sina plektrum nu. Ja. Varför säger du att alla säljer? Om en säljer är inte det alla. Du har ju blivit som Expressen och Aftonbladet. Nej, det är ju flera stycken som säljer. Jag tänker inte namnge dem här offentligt i sändning för jag tror inte att de kan förvill det. Men om ni kollar runt på priserna på plektrum så har de ju sjunkit. Ja, men det är kanske de här plektrum som är från End of the 75. Road. Nej, inte 75 plektrum kan ju inte vara så billigt. Kiss Cruise plektrum jag ser dem överallt. Ja. Hvis jeg legger ut Kiss Cruise-plekteren jeg har, så kommer prisen til å bare gå ned sånn, tror jeg. Ja. Men det som jag försöker säga, det som jag försöker säga är att det är de här stora samlarna just nu och de vill ju sälja allt på en gång. Och det finns ju inga andra stora som liksom vill komma in och börja samla nu. Och det betyder att de inte blir av med sina plektrum. Det betyder i sin tur att de bör stycka samlingen. Vem har vibratorn på mitt under sändningen? Det är inte jag. Jo, du tittar ner där. Det är någon som... Bzz. Det där låter som Anaheim 76 med den jävla elmaskinen på scen. Ja, vad är det du gör, Bernt? Jag kanske har någonting i byxorna. Ja, men stäng av den. Sätt för ljudlös för gudskelov. Det är därför han sitter så jävla rakt. Har ni sett det? Men så det här med plektrumen är ju en väldigt jobbig historia med tanke på att många... Men kan vi släppa plektrum? Ja, vill man veta mer kan man ju se det där programmet som du hade. Men ska vi ta konserterna då? Ja, vi går på konserten. Och Bernt får inte svara direkt. Nu går vi till Daniel istället. Här. Men det är svårt. Bästa. Alltså 97 var ju så häftigt. Det var ju en sån otrolig inramning med extra bilagor i Aftonbladet och Expressen och den här förväntan när man aldrig har sett sitt favoritband. Det är ju svårt att toppa. Och så fara med sina kamrater som man har vuxit upp med när man var där i tonåren, så man var ju rätt ålder och allting. Komma till Stockholm när man är från Vischan är också spännande. Bo där och försöka klara sig själv ett par dagar. Så den upplevelsen var ju fantastisk. Men jag kommer ihåg att jag blev lite besviken när jag såg dem. Som Johan så växte jag ju upp med osminkade Kiss och var van trummor som liksom var stenhårda. Och det var det första jag tänkte på när jag hörde den där konserten, att jag var inte riktigt nöjd med trummandet. Tyckte att det var lite tamt och det var lite få fills och sådär. Och så minns jag tyckte scenen såg inte så stor ut som jag... Du vet, man hade suttit och vänt upp Alive 2 där och kollat och tänkt... Och blev lite besviken så. Men upplevelsen i sig och publiken och hela inramningen var ju helt otroligt. Så det är svårt att toppa den. Vad säger du, Roger? Nej, jag tänkte på Alive 2-scenen. Den var inte så jävla stor som vi trodde. Nej. Den var ju mindre än vad man trodde också. Nej, men så att lite sådär. Men sen var det ju helt otroligt. Och jag har ju aldrig varit på någon konsert där det var sånt drag som på den. Det var otroligt drag i publiken. Det var ju innan den här mobiltrenden kom. Ja, så själva som konsertupplevelse så var ju den bästa. Men inte så mycket för hur det lät från bandet. Jag slogs ju på den konserten. Varför då? Därför att jag stod längst fram vid kravallstaketet och sen när det här You Wanna The Best kommer upp, då trycker de på sig så jag åker bakåt. Jag går inte själv. Jag är liksom en sån här bit upp i luften. Och så killarna bakom mig, jag bara flyttar på det så jag kommer ner. De bara nej. Så bara donk. Jag hade ju panik för fan där ju. Ja. Nej, det var ju så, för att jag minns att man kunde på 10 sekunder kunde man flyttas 10 meter åt sidan liksom utan att man ville det. Det var ju det som jag åkte bakåt. Jag hamnade vid första kravallstaketet bakom. Där hamnade jag. Ja, jag var ju 1,90 och ganska spänstig på den tiden. Det hjälpte inte, man flög runt där ändå. Men sen vill jag också nämna Dalhalla, tycker jag var en fantastisk avslutning. Jag tycker att man ska nämna den här kvällen i Dalhalla.
trots alla liksom tapes och allting, så tycker jag det var, när man visste att det var sista gången, och då hade man ju det var också en intressant upplevelse, eftersom man hade varit med i Let Me Know-podden och Kiss FAQ, och helt plötsligt började känna några andra som gillar Kiss, och man kunde gå och surra med någon här och jag lyssnade på det där. Då tyckte jag det var ganska kul, och det här innan snacka om Kiss och träffa andra. Då såg jag en kväll, då var jag längst fram, och andra kvällen satt jag och liksom tog in det från lite avstånd. Så jag skulle vilja ge en tip of the hat till de konserterna. Jag tyckte det var en fin avslutning. Ja, det var bra konserter. Sen Gene Simmons året efter, det var ju... Det behöver vi inte prata om överhuvudtaget. 2018 tyckte jag var en rolig konsert. Ja, men det är en helt annan konsert. Det var men ni ska veta, Marcus satt ju lovorda Gene Simmons på Dalhalla i bilen sen på vägen hem. Nej. Har du inspelat? Nej, det är det han inte har, för det finns inte. Men jag fick ju skit för att jag hade skickat upp Nattis på scen och plocka plektrum. Ja, det syntes ju på en gång. Du stod ju där nere. Upp, plektrum. Glöm inte plektrum. Så hade du en skylt där, natta plektrum. Så det förstod vi direkt. Och sånt där. Men Nils favorit då? Det må egentlig... Jeg må egentlig velge 2, faktisk. For det første blir Göteborg 1983, men det blir jo på mye av samme grunn som Johan, liksom. Første gang du så dem, og det var så... Jeg bare husker alt som fantastisk bra, liksom. Og da hadde jeg ikke fått dra til 1980, og jeg var så jævlig happy for å endelig være på en Kiss-konsert. Men etter det så må jeg si Donington 96, og da stod jeg på andre rad. Og det var... Jeg kan ikke si noe objektivt om selve konserten, men det føltes som å se på sånne der Close Encounters of the Third Kind, er det ikke det? Jeg bare stod sånn... Jeg bare masse lys og masse... det var helt fantastisk. Ja. Og ellers så... Det har ikke vært fælt å stå på første rad på en hel haug Kiss Cruise-konserter eller det også. Bare kunne legge hånda på buten til Gene hele tiden, liksom. Og på... Du har väl någon bra bild därifrån? Ja, jeg har 2. Han har tagit ett antal bilder om det där. Det var jättekul. Ja, men det kuleste fra det var jo Gene som sa til meg på The Vault. Så han så i ringene jeg hadde på hånda. Og da sa han, det er deg jeg tråkka på fingrene på scenen. Det var ju häftigt. Han husker ikke ansiktet mitt, men han husker hånda. Ja, men det är väl det han ser, att det är någon som rör på skorna. Vad är det för någonting? Men det var ju häftigt att han kom ihåg den, alltså ringarna. Men som enkeltopplevelse så må jeg vel si at jeg setter Donington høyest. Altså, men det var liksom, du hadde lengta etter å se dem hele livet, liksom. Jo, första upplevelsen är ju alltid mäktig, men du så... Men ska man se på konsert så var 96 Globen, den slår 80. Och den slår 83, 84 och allt det här. Får jag fråga Nils en sak? Såg du några andra sen? Såg du Spektrum 96 också? Jag var i Oslo, och så jag bägge konserterna på Stadion. Men du såg inte Globen och Göteborg? Nej, jag vet inte varför jag inte var det, men det var Donington och Oslo jag såg i 96. Ja. Men du Nils, jag satt och såg den här Ozzy-dokumentären som finns på SVT då, himla bra dokumentär. Visst var Ozzy Osbourne på Donington också? Ja, han sang skickligt skitdålig, och då han fick ett skickligt det var sån du så att han fick ett angstanfall på grund av att stämmen hans försvann. Så det var nästan lite vondt att se på, och så försvann han av scenen, och så var det gitarsolo i 20 minuter, och så kom han tillbaka efterpå. Men avslutade Ozzy-konserten så Kiss spelade innan Ozzy? Nej, Ozzy spelade för Kiss. Jag trodde de headlinade varsin kväll, men nej, och det var... Jag husker inte vad som var först, men det var Sepultura och Ozzy, och så var det Kiss. Det var den samma kvällen hvor Sepultura sprack. Okej. Oj. De är ute på sista turnén nu, men bråkade de på scen då, eller?
Nej, nu husker jag inte vad han heter, men han äldste Caravella eller någon fan. Är det Max? Nej. Ja, Max heter väl någon. Det var väl hans frus son som hade som hade dött. Ja, så han hade bara rejst igen. Ja. Och det var de andra pist för. Ja. Okej. Ja, men det hade ju hänt någonting allvarligt ändå. Ja, absolut. Ja, men det var liksom det var inte hans son. Nej, utan det var... Men då ska vi fråga Mr. Hybris här då. Bästa konserten med Kiss? Säg inte 76 nu, du såg halva konserten, sen var du och klagat att folk trängdes och tjoa. Nu ska vi vara snälla mot Bernt. Ja, vilken är den bästa? Är det mig ni pratar? Ja, bästa Kiss-konserten. Ja, men det var ju fint av er. Jag skulle vilja ta och klippa i 3 konserter och göra dem till en. Nej, nu, varför blir både du och Nils har blivit komplicerade? Ni ska välja en. Precis som på riksdagen. Man röstar på ett parti. Här säger du en konsert. Vi har ingen gul knapp här. Nej, inga så här. Nej. Det Säg nu. Jag tittar nu. Vad är det här? Nu börjar han visa fingret här till oss. Nej, det var en gul knapp. Jag är helt säker. Hybrisen har slagit slint här nu. Ja, nej, men jag skulle säga så här att jag skulle vilja säga Göteborg 2022. Tack vare Nils Bräcke och Marcus otroligt fina hantering av mig. Jag skulle vilja säga 1990 i Albany i New York. Därför att jag förväntade mig ingenting. Och det jag fick, det var en konsert utan att någon skrek "You wanted the best!" Och så fick man se laserfigurer istället. Det skulle jag vilja säga. Och jag skulle vilja säga Gröna Lund 1976 därför att alltså det sitter fortfarande skit i huvudet på mig. Jag är fortfarande jävligt upprörd på Anders Tegner och hans kompisar som stod på en parkbänk som inte såg någonting. Jag är fortfarande förbannad på alla som knuffade och puffade. Så jag skulle bli förbannad och gå och klaga liksom. Det förstör ju hela min upplevelse. Jag skulle vilja säga de 3, men det fick jag ju inte, så då gör jag inte det. Men när ska du släppa det där aggressiva Bernt? Jag är ju jättesnäll, herregud. Jag har fått så mycket beröm så att det är... Okej, vi går vidare i ämnet här. För nu apropå Gröna Lund, jag hade ju ett förslag att vi skulle köra en livepodd i maj. Det ville du köra, men då blir det bara Bernt som kommer hålla låda hela podden. Nej, men vi kan titta på filmer och bilder och snacka runt det där. Nej, vänta. Nu hörde jag en sak. Jag hörde att vi skulle vara på Gröna Lund och ha podden. Det hörde jag. Nej. Jo, men jag hörde alldeles nyss. Nej. Du sa det, Roger, att du till och med hade pratat med Marco om det. Vad sa inte du att det var helt okej, Marco? Nej, det har jag inte sagt. Okej, men då har vi sagt konserterna då. Då går vi på nästa fråga som vi fick på Facebook här då. Varför är det så mycket hat mot Carnival of Souls? Det är ju som alla Kiss-skivor bra på sitt eget sätt, tycker Anders Sundelin. Det finns ju flera problem med Carnival of Souls. Det finns ju flera problem. Daniel, det finns inga problem. Nej, men alltså jag skulle vilja säga så här. Lugna Johan. Jag tycker den är helt... Men jag tänkte så här att den kom ju lite för sent. Den hade varit ganska cool om den kom när den blev inspelad där 95. De var lite närmare när det var trendigt. 97 när den släpptes, då hade ju den trenden tagit slut. Så då kändes det ju lite gammalt när det kom ut. Sen tror jag många vände sig mot dem. Det var så tydligt att de följde trender, men det har de ju gjort i många år. De är ju duktiga på att följa trender, så att jag tycker ju att det speciellt finns mycket... på de skivor som Johan Wallin tycker om. Där har de följt trender. Ja, men det är ju faktiskt sant. Det har en poäng, Marco. Alltså ända från... Ja, egentligen kan man väl säga Creatures börjar de ju tänka trender. Men de lyckas ju så bra. De är ju så bra på att följa trender. De är ju så versatile, vad heter det? De är mångsidiga. Förlåt, så jag tycker Carnival of Souls... Förlåt, Daniel. Jag har för mig att någon här i här sällskapet har sagt att Kiss alltid tvåa på bollen. Ja, det är väl lite så. Ja, tyvärr. Men det sa han ju på Carnival of Souls också. Ja, men, så att det är lite för sent. Men får jag bara säga att jag tycker att det finns mycket bra på Carnival of Souls. Jag tycker introspåret
Tungt, bra uppföljare till Unholy. Sen går de ju lite långt och sen tycker jag ljudet på skivan är lite undermåligt. Alltså, hade de fått till ljudet bättre, påminner lite grann om en del Metallica-skivor som låter dåligt. Men man hör att det finns bra låtar, men det är lite svårt att ta in. Sen tycker jag det finns flera spår som jag gillar. Take a look in the mirror tycker jag liksom en passning bak till Dress to kill påminner om någonting som vad heter den där? Love All I Can. Ja, de är snarlika de två. Så att jag, Johan, gillar faktiskt Carnival of Souls bitvis. Sen tycker jag att produktionen är lite för dålig. Hade du fått... Det håller jag med om. Hade du fått den med samproduktion som på Revenge hade det varit en helt annan skiva. Bortsett från It Never Goes Away, för den beskriver låta i sig själv. Alltså, den är långsam och lång. Ja. Men och sen är det en rip-off av Black Sabbath. Det är ju liksom Black Sabbath-riffet. Men var det inte också att Kiss hade återförenats, så det här hamnade jävligt långt ner på listan också bland fans? Ja, men det ser du ju på inspel. Du har väl sett den här klassiska när Gene Simmons kommer med sin stora bil och så har han en bunt papper. Ja, det är roligt. Och han säger, nu är det klart här. Vad är det som är klart i den där jävla pappersbunten? Ser lite för glad ut. Och han ser så jävla glad ut och slipper hålla på med Carnival of Souls-skivan och mer och engagera. Han går direkt till Bruce, nu får du göra ditt jobb. Ja, men det man kan lägga till efter att ha hört The Vault så förstår man att Gene Simmons gick verkligen all in för den här skivan och producerade jättemycket bra material och många bra låtar som inte ens tog sig med. Det hade ju inte hänt på 80-talet liksom. Så att han fick ju en kick av det mörka och han gillar ju det här lite. Sen finns ju en del märkliga versioner som till exempel Paralyzed, där Gene Simmons vill ha en rappare. Det finns ju en version där de har lagt in rap på den här mummelperiod. Det är ju inte bra. Ja, men de har ju kört rap förut ju. Du tänker på I am cool, I am the breeze. Ja, och så är en dvärg. Den är lite snäll. Här har de alltså en riktigt svart rappare som rappar på den här mumlet. Men Gene vill ha med det, men han blir ju nerröstad. Ja, det förstår jag faktiskt. Det, när du säger det så... Han fick ju igenom den sen till... vad heter hon nu då? Sophie. När hon gjorde First Love så var det ju en rappare med i den låten på hennes inspelning. Och Jim var så jävla nöjd. Ja. Men så kan jag säga, om man tycker att den slutgiltiga produktionen som kom 97, Carnival of Souls, det finns ju en bootlegsversion som heter Head. Den är inte mixad, alltså den är inte slutmixad och den är ju betydligt mycket tyngre än så att säga produkten vi fick ut i skivbutikerna. Så tycker man att produktionen, det tycker jag också, jag lyssnar hellre på bootlegsversionen av Head. Den är lite råare, det finns lite olika, det finns en till också, fasiken heter den då? Det är någon låt till också, en bootlegsversion som kom innan den officiella. Men det är ju betydligt mycket råare gitarrer och de låter ju, det är lite grann Revenge live, fast man har spelat in. Men det är samma, det är ju samma fenomen med Psycho Circus också. Ja, den låter ju mycket bättre på demo. Men jag tycker Psycho Circus den är lite spretig. Carnival of Souls har ändå valt en inriktning som man följer genom hela skivan. Precis som man gjorde på en del andra udda skivor som The Elder och sånt. Men det är en tydlig inriktning. Psycho Circus är ju närmare Hot in the Shade tycker jag. Ett hopplock av olika saker. Jo, fast lyssnar du på de inspelningarna som finns, alltså inte skivinspelningen för den var jävla polerad, men det råmaterialet är ju mycket, jag lyssnar hellre på det än själva färdiga produkten. Okay. Absolut. Men du kan ju se att Psycho Circus har en tematik då. Den är ju bara sån där, nu ska vi vara snälla med varandra, nu ska vi vara glada i varandra, alla. Det är så där. Jag håller med. Och Peter Race var väl utestängda från studion och fick inte ens nyckeln dit. Liksom. Det var konstigt ändå tycker jag. Men producenten Bruce Fairbairn var väl inte, han förstod väl inte riktigt Kiss heller vad de stod för egentligen. Han dog väl strax efter. Ja, det var för jobbigt det där för honom.
Ja, kanske inte dog just på grund av skivan, men han dog väl kort efter det släpptes. Ja, Bernt, vad är det du vill få mig med? Ja, men vad trevligt. I politiken får man räcka upp handen eller så får man trycka på någon sån här hand. Eller... Jo, alltså det finns ju lite dilemman i det här. Vi har ju ett par olika lager. Dels så har vi ju det här som hände under 95-96, att Kiss förvandlades till ett nostalgiband samtidigt som de försökte att följa den här trenden som vi snackade om med en hård platta. Och att den här plattan kom helt fel i tid, och hade den inte läckt så bootleg, då hade den bara lagt som något konstigt skiva som ingen visste någonting om. Men det som jag kunnat se om man tittar i backspegeln, det är att det blir den här konstiga skivan, den där som inte folk pratar om, därför att den kom under en tid 97 när Kiss var ett nostalgiband, och Kiss var ett nostalgiband ända sedan återföreningen. Och sen har man då försökt att prånga ut en platta 98 och en 2014 och allt vad det nu är. Men till saken i alla fall. Så att hade det inte varit för det, då tror jag att vi hade suttit nu, eller vi kanske kommer sitta om 10 år och prata lite grann som vi gör om The Elder, att men den kanske var bra i alla fall. Jag tänkte exakt på samma sak. Men får jag bara ställa en retorisk fråga då? Om Kiss inte hade blivit återförenade utan Cannibals Soul hade släppts, hade de dött som band där? Ja, de hade ju blivit ett av de här banden som fick spela på små ställen för 2-3 tusen resten av karriären. Jo, det tror jag. Ja, jag tycker ego till Paul och Gene hade fixat det. Jag tror det hade varit färdiga som band. De hade ju gjort nästa Destroyer efter det sen. Så har de ju aldrig sagt. Det hade inte spelat någon roll. Skit och så kommer en Destroyer. De inte Kiss My Ass också. Ja, de har ju alltid gjort så där Kiss. Efter det, vi gjorde en dålig skiva, men nästa blir som Destroyer. Ja, men om de tänker efter så 93-94 så var det ju knappt inga konserter de gjorde, och 95 var det ju Convention-turnén. De hade ju varit borta egentligen i 3 år i det där läget, så hade de släppt då Cannibals of Soul och gått ut på turné, vet du fan om de hade överlevt det där alltså. Nej, jag tror inte det. Ja, men det är som Nils säger, de gick ju inte ut på turné för jag tror mycket att, som man säger, Paul Gene ville inte spela de här små ställena. Det var ju en nödlösning med den här convention-turnén, för det kunde de göra. Men de kunde inte gå ut på någon liksom arena eller sånt där. Det fanns ju inte efter Revenge-turnén. Men om de släppte den där dåliga skivan då, säger vi, och den går pannkaka. Räcker det inte bara att man går ut och säger att vi ska göra en nostalgiturné? Och så hade vi stått där som idioter, allihopa inräknat i den här panelen. Ja, men som idioter, det vänder jag mig mot, för alltså de lät ju aldrig så bra som de gjorde under den här Revenge. Nej, men det är det här att jag menar att vi kan ju sitta och tycka och säga så här, nej, de hade gått. Nej. Ja, vi skulle ha gått, men det är ju att få med den här svansen av de som bara följer med för att det är coolt och hip. Ja, men de hade ju inte kommit. Det är ju en hype, då blir ju direkt vi får de gamla låtarna. Nej, det hade inte räckt. Det är ju samma som 96. Vad bygger hela deras återkomst på? Det är ju sminket. Ja, vi är där, men den stora massan kommer ju där för att uppleva sin Kiss-konsert, och så säger jag så, jag ska uppleva hur det var. Det var ju inte som det var. Det var en variant utav hur det var. Men sån låtmässigt så begynte det ju allerede med det på Hot in the Shade. Det var mycket med gamla låtar allerede från Hot in the Shade-turnén och Revenge-turnén än det hade varit från de tidigare konserterna på 80-talet. Öppnar de inte med I Stole Your Love? Ja. Oh yes. Oj. Men man började väl egentligen i Japan. I Japan, ja. Det var ju de som begärde att vi vill gärna ha lite mer nostalgi, och han har ju rätt så mycket att säga till om, och han är ju rätt ute egentligen. Ja, vem ville höra på de där Hot in the Shades-låtarna? Vad heter Cadillac Dreams och Betrayed? Nej, fy fan. Read My Body, det är en höjda låt. Den är så jävla bra alltså. Jajamän. När är den bra, Roger? Nu är vi här igen. Nu driver du med mig. Ja, det är väl klart jag gör. Men jag är väl en av de få som liker Cadillac Dreams faktiskt. Jag gillar den också. Ja, jag tycker den är bra. Vad sa du, Nils?
Jag liker Cadillac Dreams. Jag syns det är en av de kulare låtarna på den skivan. Har du kollat vattnet att det är bra så att det inte har hänt någonting? Glöm inte. Men jag är inte speciellt glad i den skivan. Jag tycker Harry Shale var sånt konstigt stolpskott efter de hade lagt så mycket krut på produktionen på Crazy Nights. Och sen bara slänger man ihop en skiva och lägger inga pengar. Då måste jag vara urfattiga för att de tog alla sina demos och klämde in dem på den där skivan. Det är katastrof. Jag ska visa ett litet läskigt meddelande som kom här i chatten. Okej. Det här är lite läskigt där vi ska se här. Det här. Ja, det ser inte bra ut. Vadå? Jag sitter ju med i styrelsen för Kiss. Jag har ingen aning. Clifford, nu har du gått ut lite för fort kanske med någon information här. Har ni pratat om någonting då, Marco? Har ni pratat om att ordna någonting? Ja, och så då tänker du, det är alltid bra att fråga Marco, för han läcker som ett såll alltid. Nej, men det här är ju... Fast det här är ju den här Vinnie Vincent-grejen som ni har pratat om. Nej, Vinnie Vincent la vi på hyllan. Vi hade lite idéer på Vinnie Vincent som vi har pratat om, men du ser ju vilka tokiga idéer han har med sina CD-skivor. Och det går inte lite. Ja, men grejen är att han har ju gått om tid. Har man gått om tid. Vi skulle ju kunna locka med att Bernt kommer finnas där, och du har haft en chatt med honom i Olo, och du är jättevälkommen att ha den här chatten i Stockholm med Bernt då. Och han älskar dig väldigt mycket för vad du är. Ja, och då kommer han kanske komma hit och säga då Vinnie då. Och så säger han, vad är Bernie någonstans? Men vågar du satsa på Win It in Kissing Time? Aldrig. Nej. Hade jag vunnit 1,3 miljarder, då hade jag kunnat säga så. Vi satsar på Vinnie. Tänk hur kul det hade varit hvis han sitter med det bordet sitt med en sån bunke med sedlar till $200 per styck. Ja, det hade varit säkert någon som hade köpt den i alla fall. Jag tror det. Herregud. Vad kostade meet and greeten när du var i Nashville och fick träffa? Du fick ju bild med honom. Kostade det mycket pengar det, Nils? Det husker jag inte, men jag kan inte huska att jag reagerade på att det var något dyrare än Peter året före. Alltså. Det gjorde du inte? Nej, okay. Nej, så det var inte någon sån extrema grej. Det var det? Ja. Vad är det där? Jag ska bara visa att nu har amerikanerna fått Kiss Destroyer tidningen. Den har landat idag i posten. Jag fick det precis nu. Vem fick det? Är det Mr. Mail call Julian. Ja. Är de nöjda? Jag ska fråga, är de nöjda? Ja. Men vänta, är inte den skickad för flera månader, flera veckor sedan? Nej, det vart nog... Niklas fick ju bekymmer för att han åkte ju till Las Vegas precis i samma veva, så att det kan ha varit att det fastnade vissa. Att svenskarna fick först och så fick amerikanerna sen. I sådana fall. Men där kan jag ju berätta i alla fall att nästa Destroyer, där vet vi stort sett hela tidningen vad den ska innehålla. Det är mycket roligt, mycket roliga grejer faktiskt. Så att till exempel vad då? Ja, vi kommer ha en trevlig recension utav Peter Criss senaste. Utav en väldigt högt uppsatt person i Kissvärlden. Är det Bernt? Nej, det är inte Bernt, för han har bara hybris. Jag hade gärna sett en Bernt-recension. Nej, vi kommer dissekera den sen i våra program. Just det, Hell or High Water får vi ta. Där kommer vi ta det. Men sen kommer vi ha lite, det kommer ju vara mycket Las Vegas, men det kommer samtidigt vara mycket Ace. Och vi har fått tag på personer som kommer ge lite häftiga historisar, och de har tackat ja faktiskt. Jag kommer inte nämna någonting här för att jag vill gärna se att det har kommit också. Ja, men de har tackat ja. De har tackat ja allihopa. Spännande. Så att det verkar riktigt intressant tycker jag. Vem är det som har tackat ja? Ja, men det var det så att du kommer inte få några namn. Bra försök. Han är alltid så där, Bernt. Det är alltid ska han ha sånt där. Vi har en fråga från Marcus Olsson. Jaha. Är det han som är känd för alla spritflaskorna i Sverige? Jajamensan. Honom som är alltså jag har väntat så jävla länge på de där spritflaskorna. Ja, vi ska ju prata med honom om hans spritsamling.
Ja. Varför Hur han mår egentligen. Ja, han mår nog bra med den där. Ja, jag kan ju säga att han har ju visat flaskor jag inte har sett med Kiss ens en gång. Ja, absolut. Nej, han har en hel del. Det är så konstiga flaskor som är specialtillverkade till en liten krets. Absolut. Okay. Ungefär som bootlegs. Ja. Men i sprit och vin. Ja. Sprit och vin bootlegs. Jättekonstiga grejer. Kanske roligare det. Nej, han dricker ju ingenting. Han tittar ju bara på flaskorna. Nej, men det är häftigt. Men han hade en fråga här. Och den är rätt så... Den här. Till hela runda bordet här. Favoritskiva och favoritartistgrupp utöver Kiss. Och den är ju jättelätt för Bernt. Så Bernt kan vi ta sist i den här frågan. Eller vi kan ju börja med Bernt. För han kommer ju nämna Sparks, misstänker jag här nu. Ja, nej, ja, alltså, vad fan. Sätt mig sist istället. Det blir mer spännande. Men var det favoritskivor som icke var Kiss? Ja, en artist eller grupp utöver Kiss som du tycker har gjort en bra skiva som du tycker att den här ligger garanterat i din topp 5. Ja, jag kan börja. Okej. Ja, Ghost. Vilken Ghost-skiva då? Skeletta, senaste. Du skulle säga Ghostbusters soundtrack. Har du blivit så köpt utan den där grejen alltså? Ja, men han har ju gillat dem länge nu, Roger. Jaha, du gillar det. Det är det du som... Det är ett mästerverk alltså. Ja, han gjorde... Blivit framröstad och vunnit jättemycket priser. Men jag såg att han hade gjort en trailer för sin turné han hade här nu senast. Där man kunde uppleva vad man får uppleva live på turné. Jag kan ju säga att han hade en jävla snygg scenshow i alla fall. Det man ser på videos. Och speciellt det här tecknet han har där uppe med lampor. Ghost-tecknet eller... Ja, det var väldigt snyggt det där. Och sen vet inte jag om den kommer ner under konserten som den här stora örnen gjorde på Saxon. Den viks ner tror jag. Ja, den gör det. Men inte sån väldigt långt ned. Inte så långt det. Men är den större än Saxonörnen då? För det är ju en av de största besvikelser jag varit med om på Sweden Rock. Ja, men du, jag såg Saxon på 80-talet när de hade den här örnen. Ja. Och så jag spelade in den konserten. Så när man kommer hem och lyssnar på konserten då hör man någon säga bara kolla örnen! Ernie! Ja, nej, för att de hade ju med sig originalörnen till Sweden Rock där. Ja, den var inte stor alltså. Nej, och de hade gjort så vi ska äntligen få återuppleva den här mastodonta örnen. Och så kommer man dit och så kommer den där örnen ner. Fan, det är ju knappt man ser den nästan. Men, är det den Damien skivan den är på? Nej, det är för är det ju. Vilken skiva är det på egentligen? Den är ju allerede på andra skiva är örnen där. Men du tänker... Jag tänker på den här med lamporna i vingarna. Ja, det är Power and Glory, inte det som man är på... Men hvor det är lys på, men... Det är glödlampor i örnen som lyser. Så men det hade ju så mycket mindre scener, det är akkurat som... flyet till Motörhead, och det var ju inte så väldigt stort när du såg det på stora scener. Nej, för jag såg ju dem på Hovet då i början av 80-talet där, när de hade den där. Men Motörheads Bomber, där hade de ju byggt upp en ny variant när de var på Sweden Rock och på festivaler, för det kommer jag ihåg när den kom ner. Eagle Hatlander heter skivan. Ja, det är live-skivan. Ja, live-skivan. The Eagle Slender måste vara en passning till månlandningen 69. Den hette ju det grejen som landade. Det kan det vara. Men hvis vi ska prata om favoritskivor så är det, för mig är det väldigt lätt alltså, för det är, får vi höra? Är världens bästa skiva som någonsin har utgitt är Rainbow Rising. Ja, så den skivan. En av de största skivorna på t-shirt. Ja, den var helt fantastisk. Nej, bra den är Spark. Kör vi Dio på den eller någon annan? Men ja, det är Dio som synger på den. Ja, andra skivan med Dio.
Den er bare gjennomfet hele skiva. Det er bedre än nog kissa ut hit också. Så Oj. Ja, det där hörde vi inte. Det sista. Jo, det är väl klart han får tycka det. Ja, han får tycka, men vi hörde inte det. Ja. Ghost och Rainbow Rising. Okej. Nästa man. Ska jag ta? Nej, men jag har ju redan pratat om den här skivan i någon sån här two-timer som är en poddserie som Let Me Know-podden brukar göra när vi pratar om andra skivor. Ja. Men jag har tagit mig igenom de här filmerna med mina barn nu. Jag har sett 1:an, 2:an, 3:an och 4:an redan nu på lovet här. Vi har sett en per kväll. Men nu är det jobbigt. Nu ska vi se 5:an och den är ju dålig. Men den här skivan... Rocky. Ja, den där är du varm för. Den här älskar jag. Och varje gång jag lyssnar på den så händer någonting inom mig. Jag vill börja träna. Jag vill börja jobba hårt. Och jag gillar de här instrumentala låtarna mycket på den här skivan också. Som War till exempel. Och sen finns det ju många sådana här fina 80-talsbitar. Det här borde Johan gilla. Liksom Burning Heart och Hearts on Fire och No Easy Way Out. Jag samlar på filmmusik, Daniel. Gör du? Ja, jag är svag för det också. Så att den här skivan ska jag säga är ett av de bästa soundtracken till någon film ever. Och det är min favoritfilm i Rocky-serien. Även om många vurmar för 1:an så tycker jag den här är så actionpackad från början till slut. Så till och med 13-åriga ungar kan gilla den, har jag märkt. Mina barn har tvingats se den några gånger. Men den har ju en bra story. Ja. Det är ju Hata Ryssland. Ja, det är ju bara bra där. Så att den vinner på en gång. Det känns igen idag. Ja, det är lite åt det Har ni sett att oraklet är här? Oraklet med. Välkommen Orakel. Är det Karl, han heter väl Alex Bergdahl ändå? Ja. Och jag tror att det är första gången Messiah är med också. Är Messiah med? Välkommen Messiah. Kan inte han sjunga lite så vi får höra några fina toner? Det var jävligt vokalist. Jag fick höra honom sjunga Mr. Blackwell. Ja, det skulle vara häftigt. Kan han inte göra en cover på den? Kan vi inte tvinga han att göra en cover på Mr. Blackwell? Du ska göra en cover på Mr. Den var jättebra på vad heter det? The Base Nova. Fy faskotten var bra den skivan var live. Det var som en helt annan skiva. Ja, och sen publiken på den konserten. Helskotte vad vi alla levde med där. Och var det så? Ja, det var fingerknäppningar och det var högsång. Och det var ju kända profiler från tv där som kunde varenda rad på varenda sång. Ja, så att jag har varit väldigt imponerad av den spelningen och tyckte så här, skivan kanske inte är så jävla dålig ändå. Men stod inte Alex Bergdahl mitt i publiken och knäppte med fingrarna? Precis han sjöng med för att jag hamnade bakom honom. För jag tyckte det var så dåligt ljud där vid sidan så jag flyttade med till mitten. Då, och där stod ju helt plötsligt Ronny och Alex Bergdahl och några till som jag kände sen. Men så det med fingrarna. Ja, de sjöng med och Ronny vet han var alldeles till sig. Fy fan vad bra det här är. Det här är så bra. Ja, men jag tycker det är så härligt att se när man ser den här lyckan hos folk. Ja, det är ju fantastiskt. Och se en konsert man tycker är bra. Och sen var ju Robert Maid så härlig. Han fick ju blodad tand och sa där att fan, det här var ju riktigt roligt. Ska vi köra den en gång till? Det lilla jag såg av den där konserten så tycker jag att den sångaren gjorde ett bra jobb. Ja, och då ska du veta att de hade inte hört på det äldre innan. Nej. Det var första gången när Robert tog fram det och de visste inte att det var Kiss, de tyckte det var konstigt. Och vilka var det som skvallrade för amerikaner om den här konserten? Den har ju blivit mytomspunden och det är bara några veckor sedan den ägde rum. Det var ganska kul när jag hörde på en intervju med Bruce Kulick och så började han prata om spelningen av Trollhättan av The Elder. Ja, men det är lite roligt. Fast den var ju inte i Trollhättan, The Elder. Nej, jag menar... The Base, Stockholm. Wherever it was. Ja. Men det är ju lätt för amerikaner att förväxla Trollhättan och allt. Så att, Har alla fått säga sina skivor nu? Nej. Det är din tur nu. För det var ju jag har inte sagt det. Jag ska säga... Nu ska jag har jättesvårt att säga favoritskivor. Det går från dag till dag. Men... Jag kan säga skivor som alltid återkommer till mig och det är faktiskt en skiva som är med Simple Minds. Och det är Glittering Prize. Nej, det heter ni fan inte. Den heter New Golden Dreams heter skivan. Säg några låtar som man kan känna igen. Glittering Prize.
Somewhere in Summertime. Det är bara så här skönt flyt på hela den där skivan och den älskar jag. Och den är en sån där skiva. Det är samma som jag har med W.A.S.P. Det förstod ju Bernt att första skivan med W.A.S.P. den ligger väldigt varmt om hjärtat. Ja, den är bra. Sen kan jag glömma bort många andra skivor. Men Don't You, den är inte med på den här skivan då. Det är ju deras bästa. Don't You Forget About Me som var med i Breakfast Club. Nej, den är inte med på den. Det här är långt innan. Det här är skivan som de gör att de breakar helt och hållet. Det är lite mer syntbaserat på den Simple Minds. Det är en sån här skiva som Roger skulle älska. Han gillar ju, direkt när det syntar så går han igång. Ja, men du gillar ju Scotch och de här banden. Ja, jag gillar Scotch, det vet jag. Det har vi gemensamt. Där kan vi skåla och tycka att det är jättebra. Scotch med Delirium Bind och... Ja. Men Roger, du lyckades inte spela in med Sia när han sjöng Mr. Blackwell för det har man ju velat höra. Nej, han stod ju vid vårt bord och sjöng den Ja, eller du sjöng även för mig också med Sia. Ja, men vi stod ju samtidigt, vi hörde samma sång alltså. Ja, precis. Ja då. Det var trevligt. Han hade fixat det galant. Ja, det är klart. Ja, Bernt, nu får du säga din skiva. Ja, tack. Det var vänligt av er. Det är ju som så här att 1974 och 1975 är ju två jävligt heta LP-år överhuvudtaget. Egentligen så borde vi kanske ha gjort en podd. Det kan vi inte göra en podd för det handlar inte om ett rockår när vi har en Kiss-podd. Men det skulle vara jävligt kul att göra. Skitsamma. 74 så kom både Hotter than Hell och första Kiss-skivan. Sweet släppte 2 stycken plattor. Till exempel den här. Ja, den är bra. Men nu kommer vi till roliga. Kiss släppte Kiss Alive 75. Vad släppte Sweet? Ja, Strung Up. Och innan alltså de här två tävlar ju, jag har inte fått säga någonstans, men den här och Kiss Alive, de tävlade ju om min gunst. Men det är fortfarande Kiss Alive som ligger här. Det här är en skitbra platta för att vara live från sin tid. Jag tävlade med min granne Uffe som var min barndomsvän på den tiden. Här. Han var Sweet-fantast och jag var Kiss-fantast. Vilka diskussioner det kunde vara. Vilket som är bäst och så. Så att, men jag säger inte vem som vann, för det vet jag. Det låter lite som Kiss och ABBA sen 77 där. ABBA fanns aldrig med i någon diskussion hos mig. Nej. Den diskussionen kan vi ta en annan gång, Roger. Men det som är, för att svara på frågan, och den är svår, jävligt svår att svara på. För 74 så var det Sweet och Kiss. Fast Kiss visste jag inte om att jag tyckte om 74, utan det var Sweet. Men Sparks hade dykt upp, men de hade inte liksom blivit så här. Utan har ju blivit liksom med åren, och det här är ju liksom deras hetaste grejer från skivbolaget Island-tiden. Det är 6. Det är 4 bästa plattorna de har gjort. Och sen har de gjort massor med andra skivor. Så svar på frågan är, hade du frågat mig 74 så hade jag svarat Sweet. Svarade mig i år 2025, då säger jag Sparks. Vad är det du gillar med Sparks igen? För du går väldigt mycket igång på dem där. Ja, jag kan säga att det handlar om att de hela tiden förnyar sig på ett eller annat sätt. De är med och leder trenden. Ibland men den ena har ju sett likadan ut med sin Hitlermusche hela livet. Ja. Nej, den har blivit mindre med åren. Det är lättare att raka den. Den har blivit mindre med åren. Okej, ja. För jag kommer ihåg när du försökte marknadsföra dem till mig. Det finns väl någon låt som kan fasta, men det är lite skruvat. Ja. Det som händer nu idag vid midnatt. Alltså i vanliga fall så kommer ju låtar och plattor ut på fredagar. Men inte Sparks. De kom natten till idag med ett trippelalbum som heter Annette. Vän av ordningarna säger, men det har de ju redan släppt 2 gånger. Jag har 2 filmversioner. Men nu har vi ursprunget från 2013. Så skulle egentligen blivit en opera. Som sen nu blev en film. En opera? Den kom nu i natt. Så att det är ett trippelalbum. Och ni kunde ha köpt den på vinyl för länge sedan. Den är inte att köpa på CD, men den går att strömma. Och gillar man det så gillar man det. Annars så Clifford har en fråga här och jag tänkte när vi ändå hade den stora nyhetsankaret Bernt Månsson från Berntjournalen här.
Kan du svara den här stackars Clifford var han kan se det här? Nu ska vi se. Finns det någon som vet vad man kan skriva? Ja, det kan jag svara på. Ja. Lite senare i natt, klockan 2 ungefär, New York-tid, så kan ni titta på CBS-kanaler. Ni kan välja vilken jävla CBS-kanal som helst, bara ni hittar den. Ska den gå på alla CBS? Ja. Okay. Bernt Månsson själv kommer att spela in den klockan 5:15 när den går på en av CBS Los Angeles-filialer. Men jag tror ju också att för er då som har lite tålamod, och det har ju inte Kiss-fans, för de vill ha allting nu bums och genast, så tycker jag att ni kan nog vänta till imorgon, för då finns den överallt. Och då får ni se Cheap Tricks stå och spela Rock'n'Roll Night under en Kiss-logga. Det kommer aldrig att hända igen. Nej. Men annars, var det bara de som skulle spela en Kiss-trudelutt? Nej. Det finns ett par till. Men de har varit jävligt hemlighetsfulla. Cheap Trick vet vi ju om därför att de fick så jävla mycket spö för att de är med på Honors. Och jag funderade länge på... Alltså, bandjournalen är ju i första hand Kiss och inte i första hand Cheap Trick. Så att jag hade väldigt mycket om all kritik de hade fått av sina fans för att de hängde med både med Trump och den här Honor-skalan. Men så de var tvungna att gå ut med en särskild pressrelease och säga det att det här handlar bara om att vi vill stötta våra brorsor Kiss. Ja. Och ingenting annat. Men det är väl det är också, så att det blir väl lite för mycket politik kanske i den frågan, och man får försöka se bort förbi den här mannen. Ja, fast den mannen vill ju byta namn på det där, så det ska heta Trump. Han har gjort det allerede. Det har gjort allerede. De har satt upp ting på väggen och sånt allerede. Det har planlagt länge för. Det var väl fint av mycket miljoner gav han till det då? Du fick besök i ditt rum där? Ja, det minns jag. Jaså? Ja, har han en annan cave där i ditt rum då? Nej, han var in och hämtade vasken med klarnet till morgon. Jag trodde han gick och hämtade han gick in i dödsmetallrummet där då. Nej. Så han hade någonting sånt där. Vi ska se har det kommit några roliga frågor här annars då? Jaha, så jag fick inte svara då. Ja, men hade inte du svarat, Johan? Nej då, Bert har kört 40 minuter nu, så tänkte du kör jag. Förlåt. Varsågod Johan. Och det är ju Bryan Adams. Den är bra. Den är bra till förspel. Sex. Efterspel. Kärlek. Brustet hjärta. Nej, men det är en skiva som jag återkommer till. Vilka låtar är det med på den där egentligen? Alla singlarna. One Night A Love Affair. Du har ju Heaven, Somebody, Summer of 69, Kids Wanna Rock, It's Only Love. Det är väl med Tina Turner. Ja. Men jag ska fuska och göra... Det är inte där Eric Carl-låten är med då? Nej, det är skiva för. Okay. Cuts Like a Knife är den skivan. Jaha, vad är det här nu då? Den bästa popskivan är ju Device med Holy Night. Ja, berätta för alla vem Holy Night är nu. Holy Night spelar ju keyboard på Unmask, och hon skrev ju även Hide Your Heart med Paul Stanley, och hon var väl även med och gjorde Psycho Circus, är det Raise Your Glasses, va? Det var någon låt till hon var med. Och hon är en känd låtskrivare. Device från 1986. Det är en bra skiva faktiskt. Mycket bra skiva. Jag har till och med beställt den på CD, och den är jättesvår att hitta på CD. Har du beställt den på CD? Jag har den på CD till och med. Jaha, nej, de hade original från den tiden när det kom CD. De hade på imusic.se. Nej, men Holy Night är ju känd. Hon har skrivit åt Tina Turner och Pat Benatar. Vad är det mer? Ja, hon har skrivit jag har haft med faktiskt det bandet med i Two Timer faktiskt. Ja, då hade jag med det, för jag gillar den skivan faktiskt. Men sen gjorde de väl inga fler skivor? Nej, det vart bara en. Hon var ju även med i ett band som heter Spider med bland annat Anton Figg.
Kan jag också rekommendera. Jag har ett par skivor också. Nej, men jag gillar jag har bägge två, och det är Spidership är bra det. Ja. Jaha, vad är det för typ av musik på det? Liknande? Poprock. Ja, precis. Poprock. Väldigt sån typisk 8-70-9-70 amerikansk poprock liksom. Men Anton Figg, tar han ut svängarna lite grann då, eller är det simpelt spel? Jo då, det finns, trumfilsen finns där. Ja. Det är ju sån period han spilt i en Dynasty och Unmasked. Ja, precis. Vi har fått ett önskemål här nu. Ja, jag såg det. Att alla stänger av. Nej, Let Me Know livepod på The Debaser. Och sen spelar Robert Mind hela Unmasked. Ja, det är en bra idé. Nej, jag vet inte om Unmasked var så rolig idé. Ja, men det hade blivit jävligt tråkigt för alla lyssnare kommer ju vara där då. Ja. Vem ska lyssna på liven? Ja, men den spelar man in och sen släpper man den sen i sådana fall. Det här är ju lite grann som podden Bio min bio som jag tror minst Marco, säkert fler av er. De kom ju upp som en sol och så gjorde de tog till och med entréavgift på Rival för att man skulle gå dit och prata om julfilmer. Där har vi framtiden, Marco. Betalpoddar live. 500 spänn, minst. Och så kommer vi in i också. Tänk att du har direkt en affärsplan. Pengar, utan det är bara kärlek. Bernt har direkt en affärsplan på huvudet direkt. Är han verkligen vänsterpartist? Jag vet inte. Nej, det är det jag undrar. Det där är bara något sånt här. Han hamnar i det här facket som jag brukar stoppa många som påstår att de är blåkommunister. De älskar att använda andras pengar. Och behåller Marco, sina, då är man en blåkommunist. Marco, då gör vi om det här. Jaha, tänk så här. Tänk om vi får någon som sponsrar en lokal som vi kan komma till och livepodda. Jag ställer upp gratis, absolut. Jag tror Marco ställer upp gratis också. Tror alla ställer upp gratis. Nu var du snabb direkt där och har ni sett min pudel? Den är jävligt fin, ska ni veta. Ja, du pudlar väldigt fort alltid. Nej, men jag tyckte de gjorde det ganska bra. Jag vet att Bernt har sett det här, men när Three Sides var där borta på den här... I USA där, ja. Landlocked, så hade de ju väldigt lyckade livesändningar tyckte jag där. De hade livepoddar, tog in någon gäst och så hade de en liten publik där. Det är ju jättetrevliga sändningar. Men de vart lite annorlunda där. Ja, framför publik. Jag tyckte det funkar bra. Speciellt han Mike Brown, han var lite mjuk. Ja, han var mjukare. Han var lite mjukare, inte den här stöddiga attityden överhuvudtaget. Jag tyckte det var en av deras bästa på flera år. Där. Han kanske alltid ska ha lite publik framför sig. Tagga ner lite grann. Det som jag såg också som, det kanske kan hända oss också, nämligen att man har en livepodd, då får man ju automatiskt med Tommy Thayer den ena veckan, Jeff Fura den andra veckan. Ja, för fan, jag är på. Absolut. Jag förstod att Bernt skulle vara på direkt när han säger Jenny Skill har lokal där. Direkt. Vad ska vi göra i Norrköping? Vi ska prata om Kiss, det är vad vi ska göra. Jag kan gå och titta på en match med Vita Hästen, är inte de från Norrköping? Jo. Ja. Vad är det för något? Hockeylag. Vita Hästen. Och Marco, om du inte vill prata om Kiss så kan vi göra en two-timer. När man får vara otrogen med andra artister. Och så kommer Magnus här, Reutedahl tycker det funkar utmärkt. Har kört ett par. Ja just det, han håller ju på. Men hur funkar det med Magnus som pratar så himla fort? Det måste bli väldigt... Det var han som sänkte tempo på, var det han? Ja, det måste bli en väldigt kort podd, Magnus. Eller är det vinpoddar och då har du druckit ett glas och blir lite lugnare och finare? Det märkte att det var lite lugnare Magnus på The Baser där. Han var lugn och fin då. Så jag tror att problemet var att han var själv. Men Magnus, han är alltid trevlig. Väldigt trevlig prick man har lärt känna, tycker jag. Och han har konstiga grejer, för han håller ju på med...
Var han arkitekt eller var han arkeolog eller något sånt där? Arkeolog. Nej, men han är lite rolig för att han håller på med gamla band, gammalt vin och gammal historia. Allt som är gammalt tycker han om. Och det tycker jag är lite coolt. Ja, och så lägger han lägger upp fruktansvärt läckra han är en sån här riktig matporrsgubbe på Instagram. Alltid fina grejer. Titta, det här ska vi äta nu. Och så häromdagen låg han uppe. Det här öppnar man när det är sista advent eller vad det var. Men han är ju inte så tjock. Annars brukar det gå hand i hand. De som tar bilder på sin mat brukar vara feta. Nej. Ja, lite rund och god igen. Ja, lite lagom. Men inte farligt. Så här. Men han är otroligt... Hur går det för dig, Marco, med ditt jobb här? Viktresan går bra. Ja. Hur mycket har du tappat då? Hur mycket måste jag gå ner för att du ska... Nej, men hur mycket har du tappat? Har du tappat 5 kilo? Kan du börja? Nej, det är... 8. Måste jag kunna räkna här? Jag tror att det jag var nere på 12, men nu är det jul. Ja, då så nu är det på 10 tror jag. Det är de där jävla... Och sen har jag min yngsta son på besök här och han är ju livsfarlig. Vad då? Ja, allt som heter godis, bullar, pannacottor och grejer. Jag ska göra saffranspannacotta till imorgon. Du vet, det är bara dumhet och jag bara sitter och våndas där hela tiden. Oj. Nej, men det där är ständig kamp. Man måste ju hålla sig skinnet. Jag har en polare på jobbet. Vi försöker liksom hålla igång varandra, men det är en kamp. Ja, det är en kamp. Man får kämpa så gott man som kan. fan. Ja. Men samtidigt så tycker jag väl att jag mår bättre av att gå ner. För att jag gillade inte bilden utan mig själv från Trollhättan. Det var inte så jag hade sett mig riktigt. När Bernt och jag stod vid Alive-affischen där. Det var bara så, men fan. Kan du inte lägga upp den nu så vi får se? Ja, men den är ju hemsk. Fast Daniel, då blir ju Marco glad och jag blir ledsen. Det var Jenny som tog bilden. Vi vill inte att någon ska bli ledsen så då skippar vi. Nej, men det är ingen fara. Varför skulle du bli ledsen för Bernt? Ja, nej, men så här ser den här kroppen ut just nu. Den kan väl inte se ut så här nästa år. Men just nu gör den det. Nej, men du är ju lite skyldig till den där. Vi kan ju visa den här bilden. Det här är ju när Marco mår väldigt bra. När han satt bredvid. Ser ni det? Ja, jag tycker det är bra. Det är ju en standardmin där. Du har ju sån min. Jag har lärt mig att man ska skratta för folk. Förut hade jag svårt. Men det är Tone Norum som är där. Wow. Hur var det man skulle säga Tone Norum? Norum? Nej, vi har ju våra specialister här. Och sen måste vi visa den här. Jag kan ju inte se R. Den här är ju så gosig. Titta vem vi har här. Vår sexiga Jörgen Holmstedt där. Han är inte så solbränd till vanlig. Nej, där har du en kille med energi. Och sen har du en Anders Tegner där. Han är lite rolig för han kan ringa mig helt plötsligt så ska vi prata Kiss och grejer och sånt här. Så att det han har gjort mycket för Kiss i Sverige. Otroligt rolig och sånt här. Men det var vi har ju då bild. Bernt var ju framme där också, men han ville ju vara avklädd och det fick ju Anders lugna ner Bernt lite. Bernt ser ut som en tomte på den där bilden. Ja, men han är lite tomte faktiskt. Ja. Jag har alltid tyckt att Bernt ska ha polisonger istället för skägg. Jag tror det sen har du Roger där också. Det här är från Södra Teatern. Nu kommer det fruktansvärd reklam här nu. Den som missade Södra Teatern Okej-föreställningen, den kommer ju tillbaks i höst nästa år. Ett år, Och då tycker jag, de som inte såg det, anmäl er. Eller köp biljetter heter det, inte anmäl, köp biljetter. Och så... Ska de anmäla varandra då? Nej, köp biljetter och gå och titta på det. För den var riktigt rolig och de håller ju på finslipar och har slipat ännu mer på den där. Så att den kommer bli grym. Marco, det kanske är någon sån här minirepetition hemma hos Anders Tegner samtidigt som vi äter raggmunk. Och så drar de hela den här föreställningen. Det tror jag. Ja, det kan det väl vara. Var det inte 24 oktober de skulle köra? Ja, jag för mig. Men det var hemma hos Anders. Väldigt, väldigt trevlig lokal faktiskt, måste jag säga. Ändå. Men går det inte någon rykte om att killarna ska ut på en turné nästa år och så ska det handla om hårdrock? Det kommer turnén fortsätter på våren. Sen kanske det blir, vad har de sagt, lite hårdrock special.
Ja, det vore ju trevligt. Och sen sa de att de kanske skulle ut och ha med systrarna Yster med på turnén också. Var det Lille och Sus eller? Det sa jag inte, jag sa systrarna Yster. Så Alltså, jag sa inget vilka andra ska det vara? Maxi, Mifti och Pefti, vad heter de? Efti, Maxi, Efti, Pefti. Eller... Antingen de eller Lille och Sus. Ja, så att ja, bra Roger, bra där. Nej, så att det... Nej, så att, men de sjöng väldigt bra faktiskt där på Södra Teatern. Ja, men du menar Lille och Sussi? Ja, Lille och Sussi. Ja, för du menar inte Maxi efter? Nej, vilka var det? Var det de som sjöng Kom along? Och, de var inte bra. Mide Max efter, ja du. Vad var det för låt? Det var de skulle ha någon pojke. Det är Roger som kan sånt här kanske. Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, det är lika bra att vi inte kommer ihåg det. För det är som, vad heter det? Lili och Susse, de hette något annat när jag var ung. Alltså? Ja, jag hade ett annat namn på dem. Systrarna Yster? Ja. Säg inte det, Roger. Nej, säg inte det. Radionämnden kan finnas. Nu är det något dumt här nu. Så att det är riktigt häftigt här. Vi ska se här, har vi någonting? Jag såg lite nya frågor på vår Facebook-sida. Jag såg frågor där också. Ja. Är du säker på det? Ja, det finns på där också. Eller sitter du bara och killgissar här nu som du brukar göra? Det kan vara så, men det tror jag. Vad vill ni att vi ska prata om? Lägg upp ett samtal. Ämne. Och lägg er! Nej. Men Johan, du var negativ du är. Nej då. Johan är på G då. Annars kan vi hitta på ämnen. Alltså jag tänkte på en sak, jag säga en sak som jag tänkte på. Det kom upp om gamla konserter, Johan pratade om 80 och 90-tal och så vidare. Jag skulle vilja höra, vilken tycker ni är den coolaste effekten som Kiss använde på scen när de var osminkade? Och då vill jag vända mig först till mitt grannland Norge och vill höra vad Nils Bräcke Svensson säger om den coolaste effekten. Och då tänker jag, är det någon typ av smällare, någon typ av grej de hade i bakgrunden, något logga, eller vad tycker du var coolast från 83 till 95? Eller to ting da. Den originale logoen som den brukte i 83-84, og tanksen på Licked Up turné. Det är bra svar. Måste välja den tidsintervallen alltså. Ja, jag vill veta, för att man pratar så mycket om deras show, men man pratar sällan om intervallen från Lick It Up till... Absolut, jag håller med. Okay. Så jag vill höra vad, för det fanns ju en del häftiga inslag där också. Ja, men moonbootsna till Paul. Men jag skulle kunna nog säga direkt lite udda grej som jag tror ingen hade räknat med att den skulle dyka upp och se, en frihetsgudinna. Ja. Vem fan hade räknat med att det kom en frihetsgudinna där? De hade ju förstås den här tråkiga finksen från Egypten där. Ja, den var väl ingen rolig. Den öppnade någon lasermun. Nej. Jag såg den live. Den var inte... Du var i garderoben har du sagt. Ja, det verkar aldrig ha varit någon garderob. Nej, jag tror inte det. Det är en image Bernt har. Jag kan väl säga, jag tyckte det var jävligt coolt att ha Asylum-plattan på golvet. Och sen ska vi inte glömma Jeans kåpa som blinkade. Den var ju jävligt cool alltså. Ja, men den har man ju knappt sett. En gång. Ja, det var bara en gång han använde den. Var det bara en gång han hade den? Nej. Och det finns... Ja, hade han många fler? Det tror han hade ju den i... Cleveland och... Aldrig tvåsiffrigt. Han hade den något gig till. Men har vi det var inte tvåsiffrigt. Han insåg att det var dåligt. Ja, nej, det är tvåsiffrigt är det inte. Nej. Det är max. Men han hade den fler än en gång. Det är inte det som de här jävla brallorna han hade på Asylum-turné, de här som väger bly. De hade han väl också på 2 konserter och kom fram, det här går inte. Jag kommer ju gå ner hur mycket som helst. Men få höra då, vad tycker ni? Bernt då, coolaste effekten eller coolaste grejen? Nu är han helt väck. Nu är det astmamaskinen framme här nu eller sånt där. Darth Vader. Johan Wallin, ta Johan Wallin här. Häftigaste effekten.
Det är egentligen två saker. Antingen är det så Asylum-loggan som var ju gigantisk. Ja, men den var ju inte vacker. Nej, men den var ju Johansson den var ju häftig. Satan i gatan. Ja, jag tycker den var cool. Och så gillar ju Sphinxen också, Leon. Gillade du det? Ja, men jag tyckte det var coolt. Och framförallt när den återuppdagades i Japan. 95 så var det mindre version men Sphinxen eller Asylum-loggan. Men vänta nu, den var inte i Japan 95, men den var i Australien 95. Australien, Japan hade Animalize-scenen, så, sorry. Även solen har sina fläckar. Jeans peruk 84, Erik Hellqvist, nej. Nej. Jo. Jag tycker pannbandet var coolt. Nita. Nej, men det är väl det som jag tycker var bra coolast. Bent då? Kanoner och tank. En laser. Tyckte du att den var häftig laser? Ja, jag tyckte det jag med. Ja, alltså när 90 så var det ju det. Det här var lite grann som de första som körde med laser som jag kommer ihåg. Det var ELO 1974 och det var ju så här wow, man nästan kissade på sig utav lycka. Så häftigt var det. Vad gjorde lasern då som dolde på att kissa på det där? Ja, men den sköt. Peka på Bernt. Ja, men den gör ju ingenting speciellt. Nej, men det är häftigt att se. Var det inte 79 Paul höll på att mecka med någon skit där han skulle skjuta laser från ögat? Ja, det var ju totalt livsfarligt. Så det sa Tänk om man hade skjutit laser så står det i tidningen. Två dog i gårdagens kisskonsert. Men Roger, det här är ju... Ni som har sett den här lilla... vad heter det? Den här lilla filmen som handlar om snöret. Sveriges mest stulna bok. Ja. Det finns ju så mycket häftiga grejer i den konserten. Jag menar Kiss som landar med en helikopter. Folk som spetsas på kravallstaketet. Peter Criss som kastar knivar ut och hugger ihjäl publiken. Alltså, det finns så mycket grejer. Jag har inte det, nej. Har du den boken? Nej, jag har ju snöre. Det har ni ju sett, ni som har sett. Ja, okej. Jag tycker, Det är en fantastisk bok. Alltså, tänk så mycket fantasi han har haft. Han skulle ju självklart fått fixa med Kiss kommande grejer på scen. Jag menar, han var ju mer fantasifull än någon annan har varit. Inte ens de här grejerna som Roger och även Alex har berättat om. Pantrar som lyser i mörkret och ormar som sprutar rök. Jag menar, tänk er Peter Criss. 2 stycken knivar skickar han ut. Varje konsert så bara ut i publiken. och de tar där de tar. Ja. Och så försöker fansen fånga dem där. Ja, och sen så spetsas de på kravallstaketet. Jag menar, kan ni tänka något häftigare? Såg ni att Erik Hellqvist, är det Erik Hellqvist? Ja, det var det. Han gillar tefatet 84. Ja, men det är bra. Ja, men det är bra grejer. Jag förstod att han skojar om peruken. Men det man ska tänka på tefatet 84, att den var ju livsfarlig. Det är ingen säkerhetstänk överhuvudtaget. Och Jean som är rädd, och alla är ju rädda som fan när de står på den där. Det var det jävla inga skyddsombud på scen där inte. Nej. Jämför med End of the Road Tour där det är säkerhetsgaller och liner och allt möjligt på det där. Så att det är stor skillnad på det där. Men jag tänkte fråga Nils en grej där. Han tyckte Tanksen 83 var cool. Kommer ni ihåg Jonas Hallberg som gjorde intervju med Jean? När han frågade varför de hade en pansarvagn på scenen och påstod att de skulle ut i krig. Nazist. Det var ju nazistkopplingen. Det var ju men man bara, alltså, vad fan är det för jävla fråga? Men han hade ju inte lyssnat på skivorna. Fast Roger, du missar ju the twist i intervjun.
När han Big blir boys Gene like big toys. Nej, fan. Har ni sovit er igenom den intervjun? Hallberg är ju Kiss-sminkad i slutet. Ja, men det är på slutet. Ja, det vet. Ja, Men sen fick man ju inte se videon. Nej. Men man fick se Hallberg sminkad. Ja, men vad var de rädda för att visa den videon? Vad var det som var det kan jag prata med er om. Det var Jakob Dabrowski som sa att det där är bara skit, det behöver vi inte visa. Vem sa det? Jakob Dabrowski som var producent för programmet. Eller för serien. Han borde det ju vara... han ska vara glad att vi inte lever i Iran då, för då hade han fått 10-20 piskrapp på torget. Ja. För det var ju dummaste jag hört det där. Och med tanke på att det inte är så mycket tanks i Lick It Up-videon heller. Nej, det är ju farligt. Det enda som är farligare med Winnie i sådana fall. Winnie är ju farlig på den där videon. Han ser livsfarlig ut på den där. Men Winnie är alltid farlig. Men det var ju värre med det i 80. När de skulle ha en live-låt. De skulle ju spela in en låt... i Stockholm, jag vet inte om det var Talk to Me på samma mått som det gjorde i Tyskland, men så ändte du bara upp med det där latterliga intervju med hvor de satt och spiste med de där afrikanska maskerna och det. Ja, herregud. Men Nils, det är så här, eftersom jag har legat med boken som det här står i. Ja, ni som har sett Look Up, ni vet att jag har legat med Kiss i Sverige-boken. Och det är flera som har klagat på mig och tyckt att det har varit väldigt dåligt gjort utav mig att vilja ligga med den boken. Det är ju lite mer sån OnlyFans-ska det då. Ja, kanske. Men nu Nils, du nämner ofta OnlyFans, inte första gången du säger det. Är det en favoritsida alltså? Nej, vi har stående, jag har stående sådana joke med enkelte på jobben också som är så jag har namn på OnlyFans-sidene till sån 3-4 på jobben. De har det inte alltså. Men det är så där, vad har du lagt ut denna uka liksom? Det är sån. Okay. Men ni var inne på det här med Talk to Me och att inte den fanns med. Och det är ju också sådana här konstigheter som producenterna har fått för sig. Att för det första att man då spelade låten. Heikki Harjo som vi måste få med, han var faktiskt där. Jag vet inte hur han kom dit, jag vet inte hur han lyckas mygla sig in. Men för de nu som tittar på den här kakvideon, Gene Simmons bjuder ju kakor till någon utanför bilden. Det är Heikki Harjo. Och så att han har så mycket stories från det här, inklusive kakkastning, eller var det tårtkastning? Eller, ja, du är alltid inblandad när det är kakor och sånt. Då är du på något sätt väldigt fascinerad utav det. Vilken är din favoritkaka, Bernt? Jag skulle säga att det är hallongrottor. Alla grottor är intressanta kakor. Kunde du inte bara sagt hallongrottor? Var du tvungen att sätta alla grottor hit? Varför anspelar du alltid på det där? Varför det kom en fråga här. Oj, vad långt. Ja. Det är norrman misstänker det här. Egendom i Connecticut var stående tom en period och var till salu med några vannskador. Ja, men det finns det ju. Det är väl hans studio han menar? Ja, precis. Vad heter det? Ace in the Hole. Är det någon som har köpt det ännu? Eller är det... Den har varit sålt flera gånger tror jag. Ja. Är det Ace-fans som köper så går de dit och känner så var det inte så häftigt sen. Och så säljer de huset igen sen. Det finns ju de som även har gått igenom de här filmerna och jämfört med hur det såg ut när Ace bodde där. Och det är en kul grej som jag tycker att det borde vi ta ett namn på. Just det här förr och efter. Så att, får lite kärlek där, Bernt. Det är en tjej där som gillar det. Ja, Bernt har börjat förföra här nu. För du är ju singeln, så alla ni där ute vet ju att Bernt är tillgänglig. Han är en väldigt trevlig man med en stor skivsamling. Tycker om att spela in videos som han ska titta på efteråt, inspelningar. Är en djurvän utav rang. Är väldigt förstående. Enda hapset är
Han är ingen vän utav mat. Han förstår inte det här att man kan gå på en restaurang och kanske betala 1000 spänn och njuta. Det är inte Bernts starka sida. Nej, jag är på Bernts sida. Jag tycker också det är dåligt. Man får ju ofta för lite. Ja, men då skulle ni passa väldigt bra ihop. Då vet vi det. Att ska vi bli ihop, jag och Bernt? Ja, då ska inte jag gå ut och äta tillsammans med er två i alla fall. Där. Så du hade inte varit på sån conspiracy cooking som jag var på fredagen alltså? Vad var det? Nej, vad var det? Jag fattade aldrig riktigt där det var. Det var... Det är lite sån speciellt spisested som heter Kreatur då, och så har de en meny som är baserat på konspirationsteorier. Och så var det enten 9 rätt. Nej, hur mycket var det? Det var enten 10-rätters eller 8-rätters tror jag med och så kan du välja vinpacker och sånt ting då. Och vi körde 10-rätters med största vinpack. För jag kom och snackade med dere. Vi fick en fråga här nu. Ser ni här? Kan ni berätta om era möten med Kiss och hur upplevde ni Ace, Peter, Gene och Paul som personer? Ja, det är mest, vad heter han, Roger som har pratat med flera av de här. Ja, jag har träffat Ace, Gene och Paul, Bruce. Ja, du har jobbat med Bruce, det kan du berätta om, det är ju spännande. Ja, inte jag. Han kan vara lite stel, men bara du kommer innanför västen på honom så öppnar han upp och är väldigt trevlig. Men han har ju kroatisk bakgrund och vet man lite hur kroater ska bearbetas så brukar... Jag har ju min kroatiska granne och lär man känna honom så är de väldigt kärleksvänliga och ödmjuka personer. Men komma förbi den här tuffa fasaden är inte det lättaste alltid. Och han kan vara humörsjuk också. Ja, bli lite vrång och sur och sånt här. Men helt okej tycker jag. Och när han får förtroende så då tycker han att det är roligt. Så att det är lite häftigt. Men medans Paul inte kort, jättekort, men jag har lite svårt att greppa Paul för det är inte riktigt. Han är lite för amerikansk, business-minded, trevlig. Gene däremot tycker jag är de gånger jag träffat honom väldigt rolig faktiskt. Ja. Och väldigt, påminner lite som du skulle ha en morbror eller något sånt där. Som du gillar och har med i släkten. Han är lite den typen. Han bjuder in dig väldigt fort. Jämfört med Paul som det är flera 100 meter vägg emellan. Ja, och så är han alltid... Du har känslan att hvis han först pratar med dig så har du uppmärksamheten hans. Det är dig han pratar till. Ja. Och han är inte sån... Så länge du har uppmärksamheten hans så har du uppmärksamheten hans liksom. Det för tar du bort frågan som man ser? Jag ser inte... Vad är det du ser? Vad är det du inte ser? Nils. Jag ser inte Nils när han pratar. Så. Okay. Ja. Nej, så att jag tycker det är stor skillnad på dem. Ace har jag bara sagt hej till, inte så mycket mer. Jo, han skrattade ju åt min t-shirt och tyckte att Paul var gay på den. Det var väl det roligaste jag haft på honom i sådana fall. Och så att det... Och så problem med Ace att han har hört för han gick bort till sista året i så fall, men så han har turnerat med i Europa så har han ju nästan varit döv. Ja, men det märkte jag i Indianapolis där. Det var väldigt högt och så kommer han där och så går han in nästan i nej, högre. Fan, du har ju huvudet inne där redan med ännu högre. Han hörde inte, han hör jättedåligt så att det är lite fascinerande tycker jag. Men Peter också de gångerna jag har truffat han så har han ju varit kämpehygglig. Jag hade ju nästan på fanget i ett par timmar i New York så det var sån... Vi körde buss och då satt ni sätet vid sidan av mig nästan. Aha, vi missförstod frågan, det var inte till oss. Det var Messiah hade träffat så vi får lägga ner frågan. Nej, vi berättar ändå. Men jag är enig med Paul, men Paul syns jag kan vara skickligt vanskelig att ha med att göra. Alltså. Det är sån där, visst du för,
og det er ikke de gangene jeg har møtt den, men han har sittet og sett på et eller annet, og så ser du plutselig bort på den, og da vil den egentlig være privat, og han ser på deg da, så er det sånn der blikk som kan drepe, altså. Det er helt sort. Det er sånn, Erik Singer har jag träffat också, det glömde jag bara. Han har ju bokstavskombinationer, den mannen. Ja. Jag vet inte var han har, men fan vad han kan prata. Och det bästa jag hade, det var när jag hade min egen designade t-shirt i Göteborg, och så säger Erik Singer, vilken cool, han älskar ju t-shirtar, rock-t-shirtar. Så vilken cool t-shirt och sånt här. Och så börjar han dra i jean i byxbenet, för han är så kort, så han drar ju jean där i byxbenet. Så titta jean. Och så tittar jean. Ja, men varför gör inte vi så här coola till? Så att det var ungefär, det var hans svar där, så det var lite häftigt. Och samtidigt var det ju den här videon när, vad hette han, göteborgaren som träffade Paul i Göteborg när han hade köpt gitarren av honom. Så filmade, jag kommer inte ihåg vad han heter nu, för jag designade ju en t-shirt till honom, och det var bland det häftigaste komplimangen man har fått någonsin, när Paul säger, han frågar bara, vad har du fått t-shirt? Ja, och då börjar han ju stamma nästan, stackan där. Det är min vän som har gjort den till mig. Okej. Och den är snygg, väldigt snygg design. Och så ropar han in någon jävel som ska fotografera det. Då blir man lite så här, shit, nu ligger man illa till här. Så att men det är ju roligt att det uppskattas, det man gör i alla fall. Det är sånt där som sitter bra. Men Bernt har ju träffat kissgubbar. Det slår mig en grej när du pratar om Paul. Har jag pratat om Bertie Product Marketing Limited i podden, Marco? Eller har jag bara pratat utanför? Det känner jag inte igen. Vad är det för någonting? Är det någon bakelse eller? Ja, nej, men det är en... Vi säger som så här. 80 så vart jag lurad av Kiss Army Sweden till det brittiska bolaget. Jag ska försöka göra det så kort som jag kan. Vilket jag tyckte var skitjobbigt. Och sen när jag väl träffade Kiss nästa gång som de kom, och det var ju 83. Det första som jag sa, kommer jag ihåg när jag träffade dem efter konserten, det var att jag bad om ursäkt för vad som hade hänt, och då frågade Paul, vad är det som har hänt? Och så sa jag, det handlar om Paul Bertie. Oh, that's Smash and Grub Company. Don't you worry about it. Don't you worry a thing about it. Och då gick jag ifrån oj till inte oj. Så att, och samma företeelse det här som ni pratar om, när ifall ni får Genes attention, ja då har ni den. Jag har pratat i podden flera gånger om kakprovningen som vi sa att vi skulle ha nästa gång vi träffades. Den har vi tydligen inte träffats, vi har inte haft en kakprovning. Du får väl åka dit till USA och ha kakprovningen med honom. Ja, det är väl det som gäller. Men du har ju umgåtts med din favorit Vinny som du varit kär i där i Uleåborg. Men det har ju alla hört egentligen, den kärleksrelationen. Ja. Men sen blir ju, sen är ju, jag måste ju stämma in en annan kör som inte ni har börjat sjunga än, och det är ju Eric Carr-kören. Fantastisk, rar och underbar liten människa. Och sen, vad hade vi mer för någonting? Sen var det Ace Frehley 1980. Det var ett minne det också. men Roger har ju träffat Eric Carr väldigt länge. Ja, jag satt ju flera timmar. Ja, du satt ju och ljög och hittade på historia och trollade säkert för honom också. Nej, jag höll inte på med trolleri då. Nej, du trollade inte. Men vi pratar mycket om andra saker som inte hade med Kiss att göra. Det var vi var utkastade på Sheraton 3:30 på morgonen och ville personalen gå hem. Ja, det förstår man. Så då åkte han och hissen upp till hotellrummet, för jag bodde ju på Sheraton. Ja, just det. För på den tiden gick det inte att komma in på hotellerna på sånt sätt om man inte var gäst. Så jag hyrde ju ett rum på Sheraton. Det går. Tro mig, det går. Ja, det var men utmärkt. 84 var det inte, eller 88 var det inte så, utan då var det ju det. Och där, jag kan säga också det här med Paul Stanley. Det var ju någon gång, Nathalie var med också. Då var Paul så här, jag jobbar inte, nu så gick han bara. Så här skitsur.
Och sen så satt 88, han var inte med så länge på kvällen, men han satt ju bara gnällde på förbandet hela tiden. Kings of Sun. Ja, precis. Men de är bra. Varför gnällde han på dem då? Ja, men den ena killen i Kings of the Sun var väl lite småtaskig mot barpianisten där. Aha, okej. Han var jävligt upprörd. Men jag tänker på det här med Bruce. Jag träffade ju Bruce 84. Ja. Första svängen han var med på. Och han var så tyst. Ja, han var ju helt layback. Han gick i bakgrunden så här skit. Och sen när man gick fram och började snacka med honom var han skitglad helt plötsligt. Bara, shit, är det någon som vet vem jag är liksom? Ja, men tänk dig vilken konstig roll han hade i Kiss egentligen. Ja. Han var ju bara en stand-in och han skulle ju inte synas. Nej, men det är så konstigt. På den tiden fanns det inget internet, men av någon jävla anledning så visste jag att Mark inte var med. Jag visste det innan av någon anledning. Jag vet inte varför. Ja, det hade stått i Kerrang först. Ja, var det så då? Ja, jag har för mig att det, precis som Nils sa, att det stod att han var sjuk och inte var med på Europa. Så jag visste ju att Bruce skulle komma. Så var det bilder av Bruce Kulick från Blackjack med mustasch och hela grejerna. Men du Roger, jag tänkte så här, inför nästa år när det blir julkalender, kunde inte du spela in dina 5 bästa trick till den julkalendern? Trolleri, jag älskar ju trolleri och du verkar ju vara duktig på det. Trolla bort kissgrejer. Ja, det skulle jag kunna göra. Absolut. Det tycker jag ska vara kul, för jag har ju bara sett lite grann och du är ju top notch. Det är du och Karl-Einar Häggner. Är du sån Magic Circle för du eller? Nej. Han är för jävlig på trollar. Han är en som jag har i en Riff-podcasten med. Han är visst med i den där Magic Circle-grejen i Norge och sånt. Så är det där. Ja, jag är med i svensk magicirkel. Vi har en sån här i Sverige. Men vem är det som är magiker i Riff-podden då? Jag tror han Stig Göran, tror jag. Jag har inte sett han har gjort något, men han har diskuterat. Är det han som ser ut som en rocker eller den andra? Han andra. Den andra, ja, okej. Roger, vi har en halvtimme kvar. Kan inte fundera på ett trick som kan avsluta hela sändningen? Trolla bort alla i panelen. Att du är så förtjust i trollerier. Jag gillar trolleri. Jag brukar använda med eleverna ibland. Lite lättare grejer. Men. Nej, jag kommer som bäst 4 i SM. Ja, jag har ju sett att du är skillad. Det är fan bra. Ja. Det är ju bra placering. Hur många var det med då? 4. Hur många var Erik det? Hellqvist, han säger, kan du inte trolla bort Vinnie Vincent? Nej, då blir Bernt ledsen. Han är ju här nu så att nej, vi får inte trolla bort Vinnie. Men vi kan ju ta upp det där ämnet där. När ni läser det här när Vinnie Vincent kommer upp med såna här grejer. Vad fan är det som låter? Det är Bernt. Bernt som gör en smörgås nu igen. Nej, men man blir alldeles slut av Vinnie Vincent. Men han måste ju snacka om att vara hypa sig själv. Han måste ju tro att han är världskändis. Att alla vill ha hans skivor och låtar, men det är ju ingen. Det blir ju liksom bara patetiskt. Men hur många låtar skulle det vara på varje skiva? En. Det var väl en singel. Är det bara en låt på varje skiva som han ska... Ja, det var väl $220 plus $100. För en låt? Gene Simmons nailade när han sa på den här hemvideon som kom 92, Extreme Close-Up. When you hand the keys to the kingdom to Vinnie Vincent, he'll hang himself. Alltså, han verkar ju helt borta. Ja, nej, alltså, jag trodde han hade lärt sig någonting när han kom tillbaka, men han verkar ju totalt... Men vi frågar försvarsadvokaten här nu då. Han heter ju Bernt Månsson, han som försvarar Vinnie Vincent i vått och torrt. Hur försvarar du Vinnie Vincents galna idé om de här dyra skivorna? Det dök ju upp här nu. Jag tror att det var Ulf Lorenzi som var med och lyfte ärendet. Och jag kände så här. Jag gillar Vinnie Vincent väldigt mycket. Jag gillar honom som människa.
Jag ger inte affärsmannen Vinnie Vincent, därför att det som händer är att Vänta, jag vill bara du säger att du gillar Vinnie Vincent som människa. Vad är det du har hittat i honom som vi andra har svårt att se? Jag skulle vilja... Vänta, det knackar på dörren, vänta. Det kan förvinna. Det är tomten! Precis, god jul! Ja, men tänk... Vinnie Vincent Demos! Det kan vara tomten. Jag hoppas det vinner som kommer nu. Han är utslängd från bostadsrättsföreningen. Det kan vara en vattenläcka också, det är ju inte omöjligt. Nej, så är det ju. Ja, vad svarade du? Var det tomten? Nej, det var min... Det är nämligen så att julskinkan var klar. Wow! Så kom den unga pojken här med en julskinkesmörgås till pappa. Oj, den är fortfarande varm. Jag gjorde julskinka för några timmar sedan. Ja, men fick ni något svar utav Bernt vad han ser? Nej, där nog kommer det. Ja, får vi höra det. Jo, så här är det. Och du ställde en fråga, vad ser jag i Vinnie Vincent? Ja. Nej, men jag ser som vi andra inte ser, så att vi förstår. Ja, men som jag säger, vi måste skilja på yrkespersonen Vinnie Vincent och privatpersonen Vinnie Vincent. Och det är privatpersonen Vinnie Vincent som jag tycker är bra. Jag tycker att han har tillfört mycket under 80-talet för bandet. Jada. Men det jag inte tycker om, det är alltid jävla tok som blir. Att någon... Alltså han måste ju ha ett gäng runt omkring sig. Jag tror inte det. Nej, men det måste vara så. Nej. Han är själv Bernt. Och sen måste jag fråga där, du har ju aldrig träffat Vinnie Vincent privatpersoner. Jo, ja. Nej, du har träffat artisten ute på road. Ja, men han var ju extremt privat kan jag ju säga under den men stunden. det är ju fortfarande en roll han är i. Men du ska se, den andra personen som är admin på den här webbsidan hans är en russer som sitter i Sankt Petersburg. Så det tror jag omtrent som han sitter och pratar med. Jaha. Det kan ju, alltså Nils, det kan ju faktiskt inte vara så att han sitter där och tänker ut, ja, jag ska ta $120 för en CD. Jag ska sälja 1000 på en gång och jag slipper inte en enda innan alla är sålda. Det finns ingen person som sitter och tänker ut såna här grejer själv. Det kan inte vara det. Vinnie gör det. Han är ju fullständigt nuts då. Har du sett i posten när han går som full-blown maga, kommunisterna kommer och alla ska dräpa oss och det snart går världen under. Och men han hade ju en rysk manager, sa du alldeles nyss. Nej, han har en rysk admin på sidan som hjälper han. Ja, men hur kan han ha en kommunist som admin om han är rädd för kommunister? Ja, men det är inte kommunister. Han är ryss. De är ju fan med maga nästan det också. Utan att vi ska bli så politiska. Okay. Det är same shit, different wrapping. Ja, lite så är det ju. Ja, det kan jag hålla med på den punkten. Det kan jag hålla. Men Bernt, du följer man dig så är det ju väldigt... Du har fått något... Utav det här mötet du hade i Uleåborg så har du skapat en relation till Vinnie. Och den är inte sund. Den är inte sund. För att du skulle behöva prata med en psykolog där och släppa. För att du säger att du känner privatpersoner, du träffar privatpersoner. Det gjorde du nog inte. Du träffade nog en person som du trodde var privat, men det är inte hans sätt. Ja, så kan det ju absolut vara. Och det är samma med Johan Kihlberg när han hade med Vinnie här i Stockholm. Han träffade nog en Vinnie Vincent, men det var en professionell Vinnie Vincent det också. För sen har han ju varit, fast man tror att man är vän, när Kihlberg ville ha att han skulle spela ett solo. Det var hiskliga pengar för att spela ett solo, som han berättade. Och då... Så gör man ju inte riktigt. Så att det är någonting som är konstigt. Han värdesätter ju sin egen katalog och sin skicklighet något otroligt. Alltså.
Men det är ju så sorgligt. Och det var ju samma sak när han hade eller skulle ha en signering i New Jersey. Och sen så utav juridiska, logistiska, vad det nu var för skäl, så skulle han inte det i alla fall. Och jag blir bara så här... Han ställer ju in allting. Ja, men det är ju för att hans skäl är ju lite konstiga alltid. Han ställer inte in allt, men han ställer in mycket. Stor skillnad. 99% är väl nästan allt. Han är ju pinsam att han inte förstår att han förstör ju allting han har byggt upp som han hade tidigare. Alltså han är ju ett skämt i rockvärlden och bland Kiss-fans. Kolla på de här, alla som har lagt upp om det här då, att han ska släppa en CD-singel. Alltså alla skrattar ju åt han. Den är så konstig hela idén. Men har inte han lovat massvis med skivor? Och så bjuder han, så ska du betala jättemycket och sitta i någon studio och lyssna på någonting. Och du får inte ta några kort eller någonting. Allt är superhemligt. Ja. Tar du någonting så får du inte vara med nästa gång när det är så här superhemlig fest. Så det är väldigt konstigt. Ja, Nils, nu ska du inte läsa kommentaren och börja spänna dig. Nej, Magnus som driver på. Jag sände han och Alexander. Du ska inte börja spänna dig här nu. Nej, nu är jag bara kunde. Men vad säger ni? Måste jag läsa det sendte en video hvor jag hade sagt ny personlig rekord i deadlift, skjønner du? Ja. Titta där. Nej, jag ska inte. Det har jag inte tänkt göra. Jaha, vad är detta? Clifford, hur mycket lyfter du då, Nils? Hur mycket lyfter deadlift? Ja. Vad sista 150. Fan, det är bra. Här kommer en intressant så här. Här är det någon som sätter Vinny som bästa medlem som ersättare för Ace, Kulik, Mark St. John och Teje kan dra åt helvete. Ja, men det är intressant det med ersättande gitarrister. Vi har ju Vinny, vi har ju Mark och vi har ju Bruce och Tommy. Då är frågan, vilken tycker ni bidrog mest och vem gjorde mest input i bandet på den perioden de var med? Det är två som sticker ut för mig och det är ju Bruce och Vinny faktiskt. Ja, det måste man säga. Jättemycket för bandet på lite olika sätt. Jag tycker Vinnie Vincent skrev ju så många bra låtar och jag tycker det var så synd att han inte fick vara med en skiva till. Och fick lägga några låtar på hjälpa Gene lite grann på Animalize. Så att den blev ännu bättre. Han skrev ju låtar till Animalize. Han hade ju grejer och en del menar ju på att man stal titeln på skivan från en av Vinnie Vincents låtar till och med. Så att han har fått vara med där och istället för Mark St. John. Mark St. John skulle aldrig vara med i Kiss enligt mig. Nej. Utan du ska ha haft Vinnie Vincent där på den skivan och då tror jag att den skivan kunde vara riktigt, riktigt bra. Sen Bruce Kulick var ju en pålitlig kille som gjorde det som krävdes. Men han hade ju aldrig den här star quality som Vinnie Vincent hade ju lite det här att på scen var han ju faktiskt ganska cool. Ja. Jag tyckte han, om du kollar liksom Rio 83, fan, han är ju bra där. Ja, han har ju attityd där. Ja, men Bruce hade ju aldrig det. Du kan se en perfekt värld så hade ju Vinny varit normal i skallen och så hade han fortsatt att vara medlem i så fall fram till reunion. Sant? Ja. Nej, men jag håller med Nils där. Alltså, han har varit normal i skallen och kunna jävlar vilka skivor vi ska ha fått. Men för att återgå till den där singeln, så hur kan man gå ut och sälja någonting för $225? Ja, det är inget svårt. Nej, men kommer det inte upp till 1000 beställningar så skickar det ingenting. Vad fan är det? Det kommer inte att säga. Han vill ju ha lite pengar. Jo, men han har ingen skivbolag bakom sig. Nej, men det finns väl ingenting bakom sig. Ja, men Johan, inte fan kommer 1000 pers köpa en singel för 225. Nej. Du har ju Bernt här och sen Johan. Ja, sen har vi du menar att vänta nu Marco, menar att Bernt ska stödköpa alla skivor bara för att den ska komma då? Ja, gör det Bernt. Lycka till. Ja. Så tar vi en podd om det sen. I got fucked.
Då kommer du inte säga han var ingen trevlig person. Nej. Ja, det beror ju på var jag blev det någonstans. Ja, pengamässigt tänkte jag på. Ja. Inte någonting annat, Bernt. Nej. Nej. Jaha, nu vart Bernt besviken här också. Men 200 000 spänn är ju inte så mycket det då. Det är väl inte så farligt. Han har ju kört boxar för 3 500 plus 3 500, 7000, så det var väl inte så farligt. Mera innehåll i dem. Så att det... Oj, vilken såg nu Bruce från Terje. Ja. Men, det var lite elakt. Vem la upp den kommentaren? Om vi säger så här, Bruce karisma, den kom väl där vid... Revenge. Då fick han väl attityd. Lite mer. Ja. Det var inte, men det gick från där till där då. Nej, vad det är elakt. Nej, men han var ju inte så häftig. Nej, men han var ju han är häftig nu idag. Han var ju studiomusiker, det är ju det han är. Ja, och han är ju grym och där är han än perfekt. idag på gitarr. Ja. Måste man ju säga. Men tänk nu så här pojkar. De här årtiondena som Kiss bara låtsades som att vi gjorde inga låtar under den här tiden. Som vi aldrig får höra. Och nu får vi höra dem tack vare Bruce Kulick och hans band. Ni ska ju vara tacksamma istället för att vara gnälliga. Men vi har Paul Stanley med här som säger att Vinny ska ha sålt 14x, men jag misstänker att det är Magnus bakom. Ja, det är jag också. Jag misstänker det. Men då vet ju han att han har sålt 14 exemplar, för det är han som har köpt de 14 exemplaren. Ja. Nej, hans frikort var Paul Stanley. Men han var inte intresserad av Vinny. Jag tänkte på det Daniel sa om att han var studiemusiker. Han har ju spelat väldigt mycket på scen också. Men då har ju men han har ju inte varit någon framträdande roll där. Han har ju liksom bara stått vid sidan om. Så att... Ja, precis. Men han är ju inte, vi kan ju jämföra. Ungefär som man fick göra på den här senaste Kiss-cruisen här i Vegas. Ja. Stå på sidan. Jag skulle nog jämföra han med scenkarisma med... Vad heter den här grymma basisten i Judas Priest som vet precis var han ska stå hela sitt liv? Han är ett träd som vajar i vinden där. Ian Hill. Ja, Ian Hill, ja. Och så att Bruce är väl lite åt det hållet, men jag tycker han har blivit bättre ändå. Han är ju lite sån odd man out nu då, om du ser det andra bandet han spelar med. Det är de tre andra gutterna som ser skickligt rock'n'roll ut, och så har du han bort på sidan där. Ja, det är mycket det. Där står de, och sen så får man titta så, men vad fan är Bruce är där borta. Nils har en poäng, han var ju aldrig en rocker. Han var ju en studiomusiker som ville att allt skulle låta perfekt. Och det gjorde det ju alltid när han spelade. Men för att vara liksom ett med Kiss måste det också kunna vara lite... Jag brukar alltid tänka på det här på Revenge-turnén när de här stripporna kom in. Och Paul lekte lite med dem och Gene lekte med dem. Och Bruce, han gick ju typ och gömde sig för han ville vara så långt ifrån som möjligt. Ja, men han koncentrerade sig på gitarrspelet. Jo, och det är ju viktigt för honom. Men alltså man vill ju ändå att han ska vara liksom en del i det här rock. Men han kanske hade problem att han hade lätt att få erektion, så att han var tvungen att koncentrera sig på gitarrspelet. Men Marco, tänk på när han var på Kissing Time när han spelade med bandet. Han hade ju samma grej där också, att han stod på sidan. Ja, han står för sig själv. Ja, han står för sig själv. Men däremot när Alex pratar med när det bara är prat, då tar han ju för sig. Ja, för han är ju jätteduktig på sociala medier, tycker jag. Ja, men som Paul har sagt, han är ju grym teamplayer. Ja, han är en teamplayer. Han var ju otroligt viktig för soundet för Kiss på 80-talet. Alltså, men vad vet Paul om teamplayer? Är Paul en teamplayer då? Nej, det är väl inte. Hur vet han då att Bruce är en bra teamplayer? Jo, men klart han gillar Bruce. Bruce står vid sidan om, det vill ju Paul hatar ju när Vinnie Vincent tog för mycket av the limelight liksom. Det var ju värsta. Det var säkert den här fuels-grejen kom där också. Det var lite för mycket. Nej, men alltså, håll det på din kant. Ja, men absolut en fantastisk gitarrist. På alla sätt. Han kunde både förmedla 70-tals-Kiss och även gå in i 80-tals-Kiss. Det nya Kiss som det var då, och gjorde det på ett Vem pratar om nu? Bruce eller Vinnie?
Men vi har lite olika relationer. Mark St. John är det väl den gitarrist vi inte har någon relation till överhuvudtaget. Nej, och då är det ju lätt att man bara tycker att men han gjorde väl absolut, jag tycker han gjorde bra på Animalize, ja, absolut. Det är bra grejer där. Och lyssnar du på den här konserten där? Så är det mindre bra. Ja, men de släppte bandet gör ju mycket misstag, hela bandet på den konserten. Ja. Så att det är ju inte bara han som han hamnar ju dålig dagen när Paul och Gene har en dålig dag. Men det är jävligt konstigt mixat med gitarren, för helt plötsligt så låter det ingenting och så låter det för mycket och så försvinner det och så det ska vara en soundboard. Det enda jag tyckte var tråkigt med Mark St. John, det är att hans solon låter väldigt lika hela tiden. Det är mycket samma samma stuk hela tiden. Det här Bumblebee som åker där. Men var det inte Paul eller Gene som sa att han kunde spela typ Mozart på gitarren och var så jävla duktig? Ja, Paul var ju jätteimponerad av honom. Ja, därför han tog in honom. Han kanske gick på gitarrskola där. Ja. Nej, det har han inte gjort. För Paul är ju helt värdelös som solitare. Det är bara att lyssna på hans solon på 84. Det är så jävla... Alltså min mormor fixar det där alltså. Nej, han är ju jättebra. Nej. Han styr publiken, så rockar han lite och så viftar han och sånt där. Han rör sig bra under solot, får man han är ju en poser. Jo, men han hade kunnat skita i gitarrsol. Han kunde ha kört sina delar dansmos. Gud vad norrmännen är emot Bruce Kulick. Är de på Bruce Kulick? Ska vi säga det positiva med Bruce, att han är den som behärskar sociala medier bäst i alla fall? Ja, det är absolut. Det får han en klar 5 på, och ett stort A som det heter idag, för att de andra är ju inte men jag tror Kiss var ute efter någon som stod med mössan i handen och sa ja Gene, ja Paul. Och det fick de med Bruce. Men tänk om han accepterar ju den rollen också. Det har han ju sagt själv, att han hade ju mycket att lära, och det fick han ju lära sig av Paul och Gene. Men tänk om de hade haft Bob Kulick istället, hans brorsa. Nej, det hade aldrig Nej, han har väldigt mycket ego, den mannen. Så absolut, så är det ju. Ja, fast om ni ska hålla på och slänga Bruce under bussen, så tycker jag att ni ska ta titta på... Vi har ju inte slängt Bruce under bussen. Nej, men då ska ni få mera hyllningar här. Han har ju varit den som varit generösast utav alla Kiss-medlemmar mot svenska musiker. Och har lånat sig till olika grejer. Allt från ett riff till ett solo till en hel del annat. Och det skulle vara intressant att se hans diskografi över allting som han har medverkat i de sista åren. Allt ifrån Reggae Kiss här har vi en som hyllar Paul solo i Dalhalla. Tillsammans med Tom Taylor. Kisspausen. Ja. Jag förstod, vem är det? Det är Cliff. Jag förstår att Clifford gillar ju den där sol. Han är ju tänd på Paul, så att det är inte så konstigt egentligen. Så att det är intressant. Ja. Men vad har vi mer att prata om innan vi går in på julen snart här nu? Ja, det verkar som folk inte har något att göra ikväll. Det är ganska mycket människor som är med oss idag. Nej, men det är ju segt den här kvällen. Ska du sitta och spela Bingolotto? Det var ju halvroligt när det var... Men det ska ju vara han med mörsen. Vad heter han nu? Leif Loket Olsson. Ja, det ska vara Leif Loket Olsson. Efter han är det ju ingen som... Då ska man ju inte se Bingolotto. Hvis jeg hadde dratt opp han nå, så hadde det sikkert mye folk som hadde sett på. Han är en zombie nu för tiden, så det blir svårt. Sen får ni inte glömma nu 2:00 i natt att ni måste ju vara vakna. För det är då ni får titta på Cheap Tricks och spela Kiss-låtar. Ja, vi kan ju prata om det. Det är som Kennedy Honors. Vad tycker ni om artisterna som framför Kiss-låtar? Hade ni hoppats på någonting annat? Jag har inte hört någonting. Eller är ni nöjda med de här? Det är ju Thin Lizzy, det är ju någon liten ny gitarrist. Och så är det... Vilka var de tredje? Daniel, det har inte de här har inte visat vilka artisterna är. Nej, men det kände var Cheap Trick och Garth Brooks. Garth Brooks var den sista som körde Shout It Out Loud. Ja, Garth Brooks kan ju vara... Jag måste ju bara säga, om jag kan börja, jag är lite besviken. Jag hade ju hoppats på någonting häftigt. För
För första gången jag såg den här Kennedy Honor-grejen, det var ju, då tror jag det var Led Zeppelin som blev ärade. Och de satt där på läktaren. Och det var så bra så att till och med sångaren i Led Zeppelin började grina, Robert Plant. Och då var det Heart som körde en version på Led Zeppelin-låt som var så grym. Så det var helt fantastiskt. Och det var ju det jag hade hoppats på nu, men jag känner mig lite underwhelmed. Vad säger du, Nils? Det är ju något helt annat. Du prövar att få någon seriösa artister till att ställa upp i året. Bortsett från Cheap Trick som hade... Det är två forskjellige... Den prisen är en pris, så det, selv om det heter detsamma så är det en annan pris. Ja, men det är ju ganska... Det känns ju lite tråkigt att Cheap Trick är det häftigaste som de kan komma med på en Kiss-tribut här. Jag hade hoppats på någonting lite mer spännande. Ja, Clifford tycker att Rob Zombie skulle ha gjort God of Thunder. Ja, det tycker jag var häftigt. Fast den man har hört så många gånger. Ja, men jag hade gärna sett den. Men om ni tittar på, eftersom någon har ju varit och kladdat med sitt namn på Kennedy Honor Awards. Och det finns ju otroligt mycket artister som inte är speciellt förtjusta i det. Jag menar, du kan ju absolut ha fått den här gitarrvirtuosen som var stor på 70-talet. Vem då? Och ställa upp. Det finns bara en. Nej, det finns bara en hårdrockgitarrist som hade ställt upp för Trump. Ni vet vem? Jaha, Ted. Han som ska kill it and grill it. Ja. Han har spelat med Kiss många gånger. Ja, men han blev ju inte tillfrågad. För då hade han gjort med. Men det finns inte speciellt mycket andra artister. Men spelar mycket längre nu. Ja, det gör han. Ja, men som jag sa inledningsvis, det är ju det att Cheap Trick fick så mycket kritik för det här. Så att de fick gå ut med ett special statement och förklara att det här gör vi för våra bröder Kiss. Inte för någonting annat. Ja, det är ju tråkigt. Det är ju men det är ju tråkigt att politiken blir inblandad i det här. Ja, men jag hade ju hoppats på, ni vet, när den här tributskivan kom 94, Kiss My Ass, så var det ju jättemånga artister som ville vara med, men som inte kunde på grund av vilket skivbolag de hörde till. Och det var ju bland annat Megadeth, det var ju Stone Temple Pilots. Metallica nämndes också. Den typen av hårdrock hade jag velat se göra Kiss-varianter. Då tror jag det kunde bli häftigt. Det här känns som väldigt mycket mellanmjölk. Ja, fast det får ju vara ibland lite udda varianter också. Det var ju som när Bernt och jag gjorde den här I Was Made for Loving-specialen när den nådde 1 miljard streams. Då letade jag efter låtar. Alltså ert avsnitt? Ja, vårt avsnitt. Och letade jag. Ja, det är bra. Ja, nej, den fick... I Was Made fick 1 miljard, så inte vårt avsnitt fick inte det. Okay. Nej, och då hade jag varit jätteglad om det hade blivit så. Men det var det här roliga att det fanns ju så många olika tolkningar av I Was Made, och de som gjorde det riktigt häftigt, det var de lite annorlunda tyckte jag faktiskt, som inte jag var beredd på. Det var 2 unga killar som gjorde en jävligt bra popvariant på den. Och sen var det en kvinna som gjorde en jazzig variant som var jävligt läcker på ett sätt också. Så att de här udda kan vara bra också. Men jag förstår att du vill ha de här riktigt rockiga också. Det är ett bra komplement i sådana fall. Glöm nu inte svenska dansbandet Fantasy som kom redan 79 med en cover på I Was Made for Loving You. Och den sålde, den lilla singelskivan. Har du den singeln? Ja. Ja, jag förstår. Gå och hämta den. Vi ska ju avsluta och inte ta fram den, det sa vi ju. Ja, vi är på väg här nu. Nu är klockan 23:57 så att nu har vi uppesuttit och ska vi sluta nu tycker alla på nätet också, eller vad tycker ni? Ska lägga ner och alla återgå till sina glögg eller vad de dricker för någonting? Ja, du kan gissa vad svaret blir. Ja. Ja, men alltså då har jag en sista fråga här. Ja, vad önskar ni er i julklapp imorgon? Vad hoppas ni att ni ska få? Ja, det är den svåraste jävla frågan jag vet. Nej, vad som helst. Vad vill man ha? Jag önskar fred på jorden. Nämen. Ja, så fick jag inte önska det. Finns det ingenting du vill ha som sådär? Nej.
desto äldre jag blir, desto vi har allting, är det så? Ja, det, och det jag vill ha så kan de inte köpa i alla fall. Ja, men vad tror du pojkarna kommer att köpa åt det då? Ja, jag vet faktiskt inte i år. Nej, det finns inget att hoppas på. Nej, det är jag lika glad för oavsett vad det är. Jag har kommit till det att när det gäller julklappar och sånt här, jag har jättesvårt. Det är som jag frågar dem, vad vill ni ha? Pengar. Nej, Andreas fick en ny parfym så han luktar gott när han ska ut och dejta kvinnor och sånt där. Och då var vi där ute på Kicks och så frågade vi vad är det hetaste. Och då säger hon, det här är jättehett, det här är bra. Fast jag har ju en del önskemål när det gäller från ens egna barn. Jag hoppas att någon av döttrarna har målat en tavla på någonting som betyder någonting för mig. Jaha. Jag har en del som är estetiskt bevandrade av mina döttrar. Så det är ju, tänk om de kan ha lagt lite kraft på att måla någonting. Det kan vara en kissgubbe eller det kan vara någonting annat som de tror är viktigt för mig. Och så får man det, där de har lagt lite kraft bakom och lite alltså skills och så får man det. För jag såg måla en jävla fin grej till min farsa, han lever ju än. Han får en jäkla fin tavla. Undrar om jag får något sånt. Det tror jag inte. Ja, så du varit lite avis? Ja, det var någon som sa det i början. Jag vill också ha så. Jag vill också ha något sånt. Ja, men det är någonting personligt man har gjort. Det går helt okej. Så att man har lagt till liksom sin talang och försökt anstränga sig. Alla kan ju köpa en lott. Det gjorde jag. Ja, men det tycker jag. Ge pengar. Jag köpte en lott till min pappa. Det var ju slött. Men, ja, det blir det. Sen kan det bli en konflikt om den vinner massvis med pengar. Nej, det får man ju snart ändå. Ja, då vill man inte se. Så kan man ju också tänka. Så det får man snart. Förresten, jag glömde ju bort en sak. Oj. Jag hade ju en julbag. Tomten har ju alltid en säck. Gene Simmons. Ja, Gene Simmons den här. Och vad har jag i säcken då? Det är lite saker här i. Oj! Så jag tänkte om vi skulle lotta ut lite saker om det är någon som vill ha. Men vi kan ju passa på att säga god jul då, för klockan är 00 nu. God jul! Ja, god jul! God jul! Vi tar en gång till. God jul! Marco, jag har ett litet förslag. Ja, hur ska vi dela ut? Istället för att lotta ut det här och nu till nattugglorna, hade det inte varit bra ifall vi sätter ett datum på jag ska göra så här. Hur vi har tänkt oss? För då är de som kan titta på det här efterhand också. Du menar på NK. Men då kan vi visa vad som ska lottas ut då. Jag tycker Bernt har en poäng att man förbereder tittarna på att det kommer att komma. Så de kan vara förberedda. Då har vi en klassiker som vi har pratat om och som vi har fått utav en läsare. Eller lyssnare menar jag, inte läsare, lyssnare. Och tittare. Den här. Är det en DVD eller? Det är en DVD. Han hade en hel hög med såna här. Och så jag skickar en till er. Men vad snällt. Så kan ni lotta ut den. Så det här är en som vi kommer ha. Och sen rensade jag lite i mitt arkiv på tidningar. Ja, lugn nu innan du gör något dumt nu. Johan vill ha den där, tror jag. Ja. Då är det nämligen... Jag har ett nummer här. Så den här hade jag rätt så många av. Så att det här är ett klassiskt nummer. Och här får ju Bernt sin uppenbarelse. Det är det numret. Det är en bra bild. Och tittar ni där så är ju Bernt här nere när han har sin uppenbarelse. Ja. Så att det är jag som har tagit den. Tack. Så att den här är med. Och den här har ju sen en fruktansvärt snygg annons på baksidan. Och titta vem som är med där. Nej, det är jag. Jesus. Så att det är mycket grejer där. Ja, så den har du inte det här numret? Jo, jag har det. Jag trodde det var något annat. Ja. Men sen hade vi ett nummer till. Och den har en av våra första annonser vi gjorde faktiskt. Det är den här. Kommer ni ihåg den? När Bernt men det är ju spännande. Första säsongen av den där serien är ju superbra, 10 av 10. Andra säsongen tog jag med 3 avsnitt i. Sen blev det någon sån här tonårsrelation mellan 2 flickor. Fruktansvärt. Jag såg aldrig färdigt den här säsongen. Mike är ärlig.
Jag slutade också när han blev Bra drept, där, så då bra gadd där, jag Nils. inte mer. Och Nils, vad sa du, Marco? Har ni inte spelat spelet? Ja, lite grann, men jag orkar inte Det är hålla ju bland det bästa spel som Ja. finns. Ja, men jag säger säsong 1 av den serien superbra. Se inte Säsong 2 var jättebra. Du är Nej, bara nej. besviken Nej, på att nej. han Nej, vart ja kuggad du, där. spoiler alert. Titta här nu, visst är det en snygg annons där? Ja, det var bra. Du förstår vilken serie det var där? Och Ja. där går Bernt och jag mot ödet här. Men fan, använder inte du den där bilden till något av mina avsnitt? Ja, Att då det är har mig jag- i molnen där uppe. Då är kissgubbarna bort och så hamnar Roger där uppe istället. Men det har ju sånt här. Ah. Ja, snygg bild där. Lite vinner-vinst. Och sen är det, vet du, det första spelningen som, vet du, vår vän, vad heter han? Ronny tar upp i någon speciell, men det är en snygg bild där också. Ja. Mycket fina grejer. Så de där, då hittar Bernt på frågor, eller vill någon annan hitta på frågor som vi ska ha i lottningen? Vilka tar på sig den uppgiften? Jag kan ta på mig det för jag har den här team. Okej, då tar det du. Hittar du på och så hjälper Bernt till och kolla frågorna. Så kollar du med Bernt innan vi lägger ut det där. Ja. Jag tänkte få återkomma till Daniel, de här personliga sakerna. Ja. Jag fick en julklapp av min dotter. Vad heter det? Bernt och Marco har ju sett det. Hon gjorde en sån här åt mig. Det är ett armband med 4000 pärlor. Nej men vad Wow. häftigt. Ja. Det där vill jag ha min dotter. Det här ska jag visa henne imorgon. Vad är time? Jag måste tajma in där. Jag Det- tycker det är om liksom- Nathalie. Kan jag få ett? Det är knäppe som man sätter på den liksom runt handen. Men det är Aj, över 4000 pärlor alltså. Det har jag lagt lite jobb Satan i på. Den här. gatan. Men Ja, du kan ju berätta att hon har gjort ringar också. Ja, ja. Ja. Väldigt kreativ dotter. Ja, och hon gav oss, när de kom till vår studio, så gav de det till present till Bernt och med en varsin ring. Har Där. du gjort något rätt där, Roger? Så att Ja. tydligen ska man vara vän med henne. Tydligen. Ja, jag är vän med Nathalie. Ja, då ska jag skicka en vänförfrågan. Och vad jag har sett så har hon gått ner i vikt. Hon har 27 kämpat. 27 kilo. Då har hon försvunnit Hon leder över hållet. Marco. Då har hon ju försvunnit, stackarn. Nej då. Ja, Hon- okej. Hon får köpa nya kläder bara. Ja, Vad det hade, hon, förstår vad jag. hade hon för teknik för att... Medicinering. Håller hon på med sånt? Vad? Alltså designa grejer och... Ja, alltså, det- Hon gillar att hålla på med sånt där. Jag håller inte hon på med Mycket och- fransar och naglar och sånt här också? Jodå. Ja. Hon är ju svensk mästare i... Nej, tredje bästa i Sverige på fransar. Jaha, nej det är som bra du för mig. trolleri, typ fjärde bästa i Sverige. Ja, men då, det kan du prova på, Johan. Hon är tredje bäst i Sverige Ja, på fransar. absolut, absolut. Tänk vad kärleken kan väckas till liv hemma när du kommer med dina nya fransar sen. Men du, Daniel, du får ju se till att dina döttrar gör en sån här med 4000 pärlor. Jag ska visa det där. Jag säger, kom igen nu. Steppa. Hur svårt kan det vara? Det är sig? flera som tycker att det där var snyggt det där. Så du får hälsa henne här. absolut. Mycket hurrarop här. Så att, ska vi lägga ner här nu och tacka för oss och så önskar jag er alla här i panelen en god jul och våra lyssnare och tittare en god jul och alltihopa. Och Men ni kan inte gå och lägga er än. Det är 1 timme och 54 minuter kvar. ja, jag tittar på det i efterhand. För jag tänker inte titta på den där löjliga dansen som den här mannen kan. Det är Village People han dansar till och han gör den här. Ja, det är Village People, YMCA. Jävla boxningsdans och så ska han hålla på där. Fy fan, det Rocky 4. ja, Rocky 4. Är det Rocky Marco. 4-dans? Marco, var det inte du som inte ville vara politisk? Helt plötsligt så att du är jättepolitisk här. Nej, jag är inte. Jag säger bara att jag gillar inte den dansen, sa jag. Ja, han håller en jävla lång tale först då som jag faktiskt har sett och den kan du också droppa. Det är inte något speciellt spännande. Det är Men då noll. kan jag avsluta med ett kissskämt om jul. Jaha. Ja. Det passar ju bra. Oj då. Vilken kisslåt gillar jultomten mest?
Kan jag säga det? Ja. Men ho, ho, holy. Ja, det var ett typiskt pappaskämt det där. Ja, men det är ju de bästa. Ja. Det är de bästa. Ja, då stänger vi butiken här med Daniels pappaskämt. Hur gick det? Ho, ho, ho. Var det det? Ho, ho, ho. Och god jul och gott nytt år till alla. Och kom ihåg, efter jul vad blir det? På fredag. Då är det sista delen av 1975 med Roger. En mastodontupplevelse. Mycket datum som flyger hit och dit och konserter. Och 76an del 1 är redan klar. Tyst på det. Du ska inte förstöra julstämningen här nu, Roger. Så att, du vet hur Bernt blir. Han får ju nästan hjärtattack. Så vi tackar för oss alltihopa här nu. Ja. God jul.